Skrällaget Tjeckien, ska vi kalla dem för det? De chockade i alla fall storfavoriten Kanada i öppningsmatchen med 5-2-vinsten. Nu tittar vi närmare på detta spännande lagbygge i mötet med Österrike. Välkomna till Halifax och grupp A. Tjeckien möter alltså Österrike som totalt pulveriserades av juniorkronorna i deras första match. Ja, Österrike hade en riktigt, riktigt tuff match mot Sverige och höll stången ungefär 10 minuter för att se hur länge de kan stå emot ett bra Tjeckien. Ett Tjeckien som däremot är stärkt och fylld av självförtroende efter knallen mot Kanada. Vad var det som hände där egentligen? Ja, svårt att säga. Kanada är otroligt upphåsat, blev lite tagna av Tjeckernas spel. Och kanske Tjeckerna är ett lag som vi har underskattat lite inför den här turneringen. Ett tjeckiskt lag som alltså besegrade Kanada med tydliga siffrorna 5-2, även om mycket av snacket i efterhand handlade om den här utvisningen som resulterade i 5 minuter i powerplay där Tjeckien kunde grundlägga sin seger. Ja, absolut. Och man kan diskutera den utvisningen. Det kanske var lite, kanske direkt med 2 minuter. Men jag tycker ändå är starkt gjort av Tjeckien att gå in och spela mot ett Kanada som är så upphåsat, så fyllt med stjärnor. Och vinna premiären, det är oerhört bra gjort. Inför fortsättningen, Micke, en sån här seger som kullkastar planen lite grann. För de flesta trodde ju att Kanada skulle vinna. Mm. Vad tror du, vad betyder det? För Tjeckien, tänker du? Ja, ja, jag tror att det är för hela gruppen. Ja, det är svårt att säga. Alltså, egentligen, alltså, turneringen blir allvar först när man kommer till kvartsfinalerna. Och jag tror att Kanada kommer att spela oändligt mycket bättre längre fram. Sen vem man får möta i en kvartsfinal, det är såklart de går dit. Det får vi ju se. Liksom. Men jag tror inte det spelar så stor roll att man förlorar den första matchen. Jag tror egentligen det är bra för Kanada att åka på en liten förlust här och ta ner dem lite grann på jorden. Men för Tjeckien tror jag det betyder väldigt mycket eftersom att det fyller dem med självförtroende inför resten av turneringen. Tjeckien som alltså möter Österrike i kvällens fight. Juniorkronorna, de har fått en smakstart på den här turneringen. Besegrade Österrike med, ja, de krossade dem med 11 mål mot 0. Målsnålare historia blev det mot Tyskland. Där vann man med 1-0 efter att Adam Engström gjort enda målet sent i den första perioden. Ja, Sverige gör ingen bra match. Jag skulle säga att Sverige gör en underkänd insats idag. Första perioden tycker jag var bra. Okej. Andra perioden tycker jag Sverige spelade ganska bra. Men i tredje perioden så föll Sverige tillbaka ordentligt och vann tack vare den här killen, Carl Lindbom, som gör en otroligt bra insats i framförallt den tredje perioden i Sveriges mål. Ja, vi måste lyfta fram Lindbom. Han har ju hållit nollan i 2 matcher nu. I den här fighten så stod han i vägen för 28 skott. Och även om Sverige vinner skottstatistiken i den här matchen, Micke, så är det kvalificerade målchanser som Tyskland skapar mot Lindbom. Men han står i vägen. Ja, han stod i vägen och var bra rakt igenom. Och Sverige gav upp en hel del målchanser tack vare dåligt försvarsspel. Men Lindbom var där varenda gång. Så att, ja, Sverige får tacka honom faktiskt för att man vinner den här matchen. Spelmässigt så är det underkänt, tycker jag, och klart underkänt om man jämför med första matchen mot Österrike som såg ganska bra ut, så såg det betydligt sämre ut i den här matchen mot Tyskland. Och så här säger då matchhjälten efter vinsten. Det kändes bra och det kändes som jag ville att de skulle skjuta egentligen. Och det är den bästa känslan man kan ha som målvakt just, är det verkligen. Så idag känns det bra. Jag förstår det. Är det någon räddning som står ut som du kommer ihåg mer nu efteråt? Ja, det är nog den där 2-1 i slutet, den som tar min axel och sånt där. Jag trodde inte han skulle gå tillbaka med skottet, men jag lyckades få mig på mig ändå. Men vad blir det för match? Var det här någonting du hade förväntat dig? Ja, alltså, vi förväntade oss en tight match. Det gjorde vi. Vi visste att vi skulle vara tajta defensivt, att vi skulle inte släppa till jättemycket chanser utanför deras powerplay. Vi visste att deras powerplay var bra och sådär. Jag tycker vi skapar mycket chanser och det är allt vi kan göra. Deras målvakt spelar bra. Vi hade kanske inte anat att det skulle bli så målsnålt, men det blev det och vi vann. Så det spelar inte så mycket roll. Sverige toppar därmed grupp A, tätt följt av Tjeckien. Ett Tjeckien som man möter i nästkommande fight. Tjeckien möter Österrike här närmast. Och det är ett tjeckiskt lag där det finns en hel del kvaliteter, inte minst på backplats. Ja, vi har nummer 5, Jiri Cech, som är den lysande stjärnan. Och dessutom Svåsil, nummer 14, som också är back, som också är väldigt, väldigt bra. Två bra tvåvägsbackar som både spelar bra defensivt och offensivt. Så att det är två klippor i det
tjeckiska laget. Och Jiříček pratas om som nästa stora stjärnnamn tjeckisk ishockey. Vi vet ju att han har kvalitet i det defensiva spelet, men han har utvecklat sin offensiv också i år i AHL. Ja, han har gjort en hel del poäng där, så att, det blir väldigt, väldigt intressant att titta på honom. Och vad jag hörde så precis som du säger, just den här offensiva delen av spelet har han utvecklats just den här säsongen. Så att han har alltid varit en bra defensiv back, nu får vi se hur bra han är offensivt också. Matchbilden som sådan då, vad tänker du, Micke? Ja, jag tänker att Tjeckien borde ta tag i taktpinnen ungefär som Sverige gjorde det mot Österrike förra matchen. Österrike är det svagaste laget i turneringen, så att det här är Tjeckiens match. Sen får vi se hur länge Österrike orkar stå emot. Vi har glasögonen på och när studerar just Österrike, för det är ju juniorkronornas nästkommande motståndare och äger favoritskapet och det grövsta i mötet här närmast mot Österrike. Nedsläpp om en liten stund i första perioden. Nu lämnar vi ordet till våra kommentatorer. Sändningarna från junior-VM sponsras av Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falcon Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Österrike alltså mot Tjeckien och vi är spända, jag och Jonas, på att se hur bra Tjeckien är. Det här är en match där Tjeckien är superfavorit och Tjeckien ska vinna. Men det är kanske så som Micke pratade om tidigare. Har vi underskattat Tjeckien? Det ska onekligen bli intressant att följa det laget. Österrike, det var inte speciellt många spelare som utmärkte sig i matchen mot Sverige där det blev förlust 0-11-5. Reinbacher är den stora stjärnan hur som helst i det här laget som kommer att få det jobbigt att hålla sig kvar i den högsta divisionen. Hade jag varit coach i Österrike då hade jag haft fullt fokus på Tysklands matchen. Tjeckiska laguppställningen, håll ögonen på ett par spelare här. Nummer 14, Svåsil, har vi nämnt. Vi nämner också vidare ett par andra spelare. 25, Goalie, 26, Ryshavi, för att nämna två andra spelare. Men det finns en rad här som är duktiga, framförallt starka på backsidan. Domare i den här matchen är Andreas Harnevring, det är Jerkovic, det är Knox och det är Waleski. Vi har alltså en svensk huvuddomare i den här matchen. Och vad är du, Jonas, då spänd på att se i det här tjeckiska laget som startar med Sochanek, succémålvakten ifrån mötet mot Kanada? Nej, men jag är spänd på att se om Tjeckien kan föra matchen. De kan spela som de gjorde mot Kanada, mot bra motstånd. Kan de spela ut Österrike? Det borde de kunna göra. Jag tror verkligen det, för så mycket skiljer det mellan de här lagen. Men kan de föra matchen och avgöra, punktera den ganska tidigt, det är det jag är spänd på att se. Radim Rolik som ni ser där i bild. Vi har motsvarigheten, alltså huvudtränaren Kirk Fury i Österrike. Radim Rolik är 57 år och har varit huvudtränare i en rad klubbar. Har också nu en position som en sådan i Pardubice, har som coach JVM-guld 2000 och 2001. Då som assisterande förbundskapten också ett VM-guld från 2000-talet. Så han är framgångsrik som tränare. Och det har vi ju sett här också att han har en hög status. Det här tjeckiska laget har inlett turneringen på ett alldeles utmärkt sätt. Vad säger domaren? Here we go, fellas. Let her buck. Just nu så pågår en förlängning i matchen mellan Schweiz och Lettland. Det är 2 minuter lite drygt kvar av den förlängningen. Det är också 2-2 efter en sen kvittering där för övrigt av Schweiz. Viktig match i den gruppen. Tjeckien då som provar skott där. Gör det mot Cechia som startar i målet idag. Och det här är ju skillnaden mellan Österrike och Tyskland. Alla som såg Tysklands matchen vet vilken målvakt de har i kvapp. Det har inte Österrike. Nu är det Cechia som får förtroendet. Återstår att se hur länge han kan hålla nollan. För att han kommer att hålla nollan, det kommer inte ske. Det är som ni har varit inne på tidigare, du och Micke, att det är en match som gäller framförallt för Österrike och det är den mot Tyskland för att kunna ta sig vidare då till kvartsfinal och undvika negativt kval. Och hur pass ödmjuka är också då Tjeckien inför den här uppgiften efter den här urladdningen igår alltså mot värdnationen. Ja, vilka glädjescener. Det var som att de hade vunnit ett guld eller någonting. Ja, det var härligt att se.
Jag tycker det är också roligt att Tjeckien är på gången. Det var alltså Tjeckien som stundtals överraskade i JVM senast. Och vi har pratat om att Tjeckien är på gång. Det kanske är så här att vi får säga att det nu är permanent. Att Tjeckien är tillbaka och utmanar de stora nationerna. Vi får se. Svåsil. Och mycket naturligtvis, Jonas, för Österrikes del handlar om att stå emot här under de inledande minuterna så att de får lite energi och känner att ja, det kan bli så här att vi kan vara med i den här matchen. Ja, men det tar väldigt mycket på krafterna att spela så som Österrike gjorde igår mot Sverige och så som de har fått göra bara i första bytet här, det vill säga försvara sig, köra startstopp i egen zon, plus att det inte är särskilt motiverande heller, så det är en tung afton redan här och nu för Österrike. Två mot en situation till fördel för Tjeckien. Kossi där och det är ett öppet läge. Österrike får absolut inte släppa till sådana här situationer. Det var en stor chans där för Minchik. Aj, aj, aj. Nummer 9 här i Tjeckien. Det är Hamara som redan har signerat ett kontrakt för Ottawa. Åtta där är Moravets till Hamara. Dribblingar kommer där ifrån Marcel. Reinbacher. Vi har en avvaktande utvisning och det kommer att bli numerärt överläge för Tjeckien som verkligen fick träna i den spelformen i mötet mot Kanada. Drömstart. Även om de inte är i målprotokollet än, Tjeckien, så kommer de ut med en bra attityd, bra fart. Åtpassningsspel som stämmer och nu får de också spela powerplay. Det är ett stort Tjeckien också rent längdmässigt. Det är bara Kanada som är längre i den här turneringen. Jag tycker man ser det. Visst, det är Österrike, men matchen igår också. De kunde stå upp mot Kanada och var väl så bra som det här Kanada som vi har pratat om så mycket. Så det tjeckiska laget, vad har vi dem? Vet inte riktigt. Jag tycker att det är för tidigt att säga, men jag hade inte trott att de skulle prestera på den nivån som de gjorde mot Kanada. Så det är härligt att kunna konstatera att det är en nivå till. Vi återkommer till Tjeckien. Vi koncentrerar oss på det här spelet då i numerärt överläge för de vitklädda innan vi pratar mer om just Tjeckien. Hämta pucken där gör Kulich. Också han har redan signerat ett NHL-kontrakt. Gjort det för Buffalo. Gjorde 8 poäng i JVM senast, nummer 25 Kulich. Jericek. Spacek. Och backuppsättningen som Tjeckien har är på förhand en av turneringens absolut bästa. Smelarsch till Jericek. Så kommer ett skott. Där ser han inte speciellt mycket, men han tar hand om returen. Det är en följsam start här utav målvakten Sischer. Jericek. Och det är mycket aktiv back det här, nummer 5, som spelat en hel del matcher redan i A-landslaget. Han provar skott där också, är som sagt var riktigt aktiv. Kan de stå emot där? Oh, oh, oh. Det är fortfarande 0-0. Det är en kanonad där mot Sischer. Han är trots sin ålder, Jericek, så är han ju väldigt erfaren. Gör sitt fjärde junior-VM, om du då räknar här som blev inställt, kanske du inte ska göra. Men i alla fall det tredje. Kan vi inte göra det för att lyfta honom? Då gör vi det. Det är ett bra läge igen och det är 1-0. Det är vackert. Det är mycket bra start här utav Tjeckien och Brabenets gör sin andra poäng här i turneringen. Första målet. 1-0 för Česká republika. Det är precis så stor klassskillnad mellan de här lagen som vi räknade med att det skulle vara. De kommer ut i ett tempo som Österrike inte kan inte matcha det helt enkelt. Spelar ju i Quebec Major Junior Hockey League. Det har gjort så mycket mål där, men snittar väl ungefär en poäng per match, Brabenets. Vi ser här också att Svåsil är med i förarbetet. Det är en utmärkt tajmad passning till målskytten. Får komma med hög fart. Och det är det de här lite sämre lagen har väldigt stora problem med. Det hade Tyskland också. Backar som inte är så rörliga och som inte är lika skridskostarka. Skönt också som forward att bara få pucken i full fart och kunna trampa runt. Straffar avgör mötet mellan Schweiz och Lettland som pågår parallellt med den här matchen. Fint att se Tjeckien här under de inledande minuterna. Ja, det är ett helt annat tempo än vad Österrike kan matcha. Koss. Och så Rohrer.
Cech. Lämna till Ryshavy. Cech igen. Brabenets alltså målskytt, Svåsil och Sochanek får assistpoäng. Och låt mig bara säga det med en gång. Sochanek är alltså målvakten. Och han får, hör här, sin andra poäng i turneringen. Vi är inne i andra matchen. En målvakt som alltså gör det. Det är oerhört imponerande. Ja. Ja, men det är ju jätteovanligt. Ja, ja. Först vinst mot Kanada och sen två assist på två matcher. Kan ju fråga honom om han räknar med det. Det tror jag inte. Två poäng på två matcher. Allt kan hända i JVM. Svåsil för övrigt med sin tredje poäng har ju 1+1 inför den här matchen. Domarna är tydliga i sin kommunikation. Det är stillastående där i Österrike, spelar svårt och det är för högt tempo här, det ser vi också. Försök till dribblingar där i alla fall ifrån Österrikes Engelhardt. 17 i Tjeckien, det är Hauser. Han spelar i Sparta Prag. Kulich. Fina dribblingar där också ifrån Moravets. Så nästa skott. Och så aktiva de är, backarna. De är verkligen delaktiga i spelet i Tjeckien. Ja, det är kul att se Tjeckien spela ishockey när de gör det på det här sättet. Vi har ju pratat en del om den lilla rinken. Där är målet också. Bra skott i skäret. Han använder sin fart och kommer förbi. Jo, den lilla rinken. Men det är inte ett problem för Tjeckien. Mängder av spelare i juniorligan i Kanada. 14 till antalet. Och så har du två spelare i farmaligan också. Det tycker jag man märker. Det är ingen som är riktigt stressad i Tjeckien, utan de spelar med ett lugn, även fast det faktiskt går snabbt. Jobbigt där för Reinbacher mot nummer 28. Det här är en spelare som också är väldigt spännande. Det heter Schale, nummer 28 i Tjeckien, född 2005. Kommer att draftas garanterat i sommar. Det finns någon som tror att han går i första rundan. Schale. Hämtar pucken där. Spacek när det kommer en avblåsning. Nummer 3, Spacek. Pappa Jaroslav spelade i, hör här, Färjestad, Florida, Chicago, Edmonton, Buffalo, Montreal, Carolina och Columbus. Han har lite bra spår den här unge trean, sonen Spacek. Mm. Skicklig spelare. Schale där i bild, så spelar det Bernot. 6 poäng där på 26 matcher. Och är alltså ordinarie, det är rätt coolt med tanke på hans ålder. Smilar. Iricek. Och det där kommer att bli en tjeckisk utvisning. Mm. Ja, starkt av Österrike också att inte låta det rinna iväg, att inte släppa in det här andra målet. För då är det lite proppen ur, är jag rädd för. Nu har de istället chansen att faktiskt kvittera den här matchen. Vi är i händelsernas centrum här inledningsvis i den här matchen. Brabenets, som alltså spelar i Quebec Major Junior Hockey League. En av tre kanadensiska juniorligor och nu blir han utvisad också. Straffläggningen Schweiz-Lettland efter tre omgångar så har de tre missade straffar, var det där, eller ska vi säga att målvakten är storspelare där. Det är ju Pasch och den så skickliga målvakten Bersins i Lettland som står i den matchen. Du var inne på en intressant sak som jag verkligen vill lyfta upp här. Ja. Det är bra att du tar upp det med att det är så många spelare i Tjeckien som spelar i Nordamerika som är vana vid små rinkar. Men de är också vana vid att få ganska framträdande roller. Och alltså redan ett par spelare som är uppe på AHL-nivå. Och så har vi till och med då Jiricek som
redan har spelat två matcher i NHL i Columbus. Ja, nej, men ta en spelare som Svåstil som var så bra i matchen mot Kanada igår. Han ligger ju trea i backarnas poängliga i Western Hockey League och gör ju över en poäng per match från sin backposition. Så det är många spelare som kommer in med det här självförtroendet i den här turneringen. Och Österrike, om de ska ha en chans i den här matchen så är det i den här spelformen. Det måste bli utdelning. Och en som måste lyckas här är naturligtvis nummer 5, Reinbacher. Det är han som måste göra om de ska ha någon chans i ordinarie klåten i den schweiziska ligan redan. Och gör det väldigt bra där på 28 matcher så har han gjort 14 poäng. Men det kommer en avblåsning. Mm. Det som sticker ut är också hans plus-minus-statistik. Han är alltså plus 9 i klåten som inte är ett topplag utan ett mellanlag i den schweiziska ligan. Och tittar vi på Reinbacher så är ju inte det en spelare heller som är en av de mest rutinerade sett till ålder. Går ju draften i sommar för 2004, sen sådan. Mm. Rankad kring 30-strecket på europeiska spelare så kommer nog gå ganska tidigt om han spelar bra i den här turneringen. Men det är tufft för honom, han har ju spelat mycket i egen zon. Se om han kan glänsa lite här i powerplay. Rohrer, Scherzer, född 2005, nummer 17 här. Ett lovande lag de har i Österrike med en rad unga spelare. Scherzer lägger ner pucken, där finns 24, det är Shapovalov. Scherzer igen. Nu kan de få till något ordnat spel här då. Reinbacher provar skott, går på täckande tjeckisk spelare. Scherzer. Svåsil. Reinbacher. Se om de har lite mer tålamod nu då i Österrike. Scherzer. Ja, det blir till ett bra läge. Bästa möjligheten för Österrike hittills i matchen och en av de bättre lägena som de har för övrigt i hela turneringen. Ja, men väldigt forcerat när han försöker slå den där genom boxen. Det är bara det att det är fyra stycken tjeckiska klubbor som man ska slå igenom den passningen. Så det blir lite turligt ett en farlig målchans ändå, men det är lite väl lågt tempo i Österrikes powerplay-spel. Tjecken behöver inte göra så mycket annat än att stå i en tight box. Bra balans där också på linjedomaren. Han lyckades stå emot. Här då för Österrike! Tjornig igen. Bara sekunder kvar innan det är spel 5 mot 5. Återigen skottäck av Tjech. Det är nu spel 5 mot 5. Det var en stor möjlighet till där för Österrike som kan försöka bryta sig fram där bakom kassen. Ja, men det är precis så här med någon misstag och någon förlupen puck. Det är deras chans. Då kommer han igen. Ja, Brabelec. Det handlar väldigt mycket om honom. Pucken går fram där också till lagkamrat i form av Koss. Jiricek. Ingen fel på arbetsinsatsen här inledningsvis från Österrike. Sicher ut till Sommer. Koss, Jiricek. Där borta finns Erne. Hörl. Černik. Och Suchanek. Som har startat den här matchen också bra. Målvakten i Tjeckien. De spelar i Western Hockey League. Tjaller och Černik. Špáček lägger ner. Nu är det också avgjort i matchen mellan Schweiz och Lettland. Ni kommer att få se avgörandet inom kort här. Kommer skott ifrån distans därifrån Špáček. Returen ut till slut till Tjeckien och Špáček igen. Som vänder sig om och ser spelare till höger där. I form av Goalie. Bra blick över axeln tre gånger så vet han precis vad han ska göra när han får pucken.
Ja, starkt av Österrike att stå emot den här värsta anstormningen som Tjeckien hade och stoppa blödningen och faktiskt spela upp sig lite. Jämnare än vad det var inledningsvis. Reinbacher. Försöker att förlänga där också till Auer. Hjälper till, gör Engelhardt. Ganska tyst på läktaren för att vara Kanada. Det är roligt att få höra vad domaren säger. Det är också härligt med de här mikrofonerna som finns ut med sargerna så att ljudupptagningen kommer med för tv-tittarna. Svåsil som fortsätter att utmana. Slår in pucken inåt bakåt. Ingen medspelare med. Auer. Där är Söllinger. Stoppas ut av Cech. Rishavi. Så får vi en avblåsning. Och 58 kvar av den första perioden. Och de börjar komma in i matchen mer och mer alltså i Österrike. Jag tycker ändå att Tjeckiens backar har börjat den här matchen bra också. De är stora, de är rejäla och så sätter de fart i spelet på ett helt annat sätt än vad vi såg Sverige göra tidigare idag. Men om vi inte ska prata för mycket om den matchen kan vi glömma att gå vidare ifrån. Men Tjeckiens backar imponerar så här långt. Menchik, Koss och så då Österrike genom Scherzer. Hörl. Tichacek. Grigic försöker sig på en svår manöver. Lyckas ändå till slut när Mejora får pucken. Letar efter ett bra skottläge där Hauser. Och faktum är att Österrike får en del kontringstillfällen och armen är uppe igen hos domaren. Det innebär att det kommer att bli ett nytt numerärt överläge för Österrike när det är 6.55 kvar utav den första perioden. Österrike växer här i den första perioden och vi har alltså ett avgörande nu också i mötet mellan Lettland och Schweiz. Och det är ju så här att det är straffar som avgör den matchen. Och titta här. Reisler gör mål här för Schweiz. Starkt av Schweiz att komma tillbaka. De tar ut målvakterna, alltså de är illa, illa ute. Och sen så hittar de ett sätt att komma tillbaka in i matchen. Bra avslut också, vad långt ut han går. Precis längre än vad de har spolat isen när han sätter dit den där. Och det intressanta i den här matchen är alltså att Lettland har 2-1 men drar på sig en rad utvisningar i slutskedet och är lite tröttkört och alldeles för defensivt inriktat. Och så kommer alltså Schweiz tillbaka, vinner efter straffar. Och det är ju intressant att se Schweiz i början av den här turneringen. Vinner alltså efter förlängning mot Finland, efter straffar mot Lettland. Och imorgon har vi för övrigt Slovakien, USA, Kanada, Tyskland här på Sveriges Television. Det är nattmangel med Jonas Andersson och Micke Renberg i spetsen. Det är underbart för att vara med än en gång tycker jag, Dusan. Vi har numerärt överläge här då för Österrike som är en positiv överraskning för mig hittills i den här matchen. Ja, framförallt efter 1-0-målet, då trodde jag i ärlighetens namn att det skulle vara proppen ur och att det skulle bara glida iväg resultatmässigt, målmässigt. Men det har det inte gjort, utan spelmässigt har det vridit tillbaka så inga mer mål. Nu faktiskt ännu en chans i powerplay. Jag ska säga det också, Tjeckien hade 3 numerära underlägen i matchen mot Kanada, släppte in 1 mål. Mm. Det är inte så att de är, även om jag plussar för deras backar, finns en möjlighet här för Österrike? Ja, men det är också sådär. Vi kan återkomma till det lite längre fram. Gör du ett tidigt mål mot ett lag som du förväntas vinna mot så är det lätt att tro att det här kommer bli enkelt. Och gå ner det en aning. Mm. Mycket av ett mentalt spel här för Tjeckien. Scherzer. Ja, där framför stod Auer.
Såg han inte mycket. Kärse borde få pucken, får den också. Nästa skottläge för Reinbacher. Kärtser. Ja, därifrån ska han inte skjuta. Han är lite för het på gröten, den 05-man. Fint rörelsemönster av Reinbacher där. Rören i sidled. Skulle jag vilja att skottet kommer också. Söllinger. Och det är en utvisning. Interferens utvisning som alltså sker utanför bild där. Onödigt av Österrike när de verkligen har chansen. Ja, sånt där har inte Österrike råd med. Jag undrar om det där var Österrikes chans att komma tillbaka i den här matchen. Det återstår naturligtvis att se, men ta en sån dum utvisning. Ja, de måste göra en nästan till perfekt match för att kunna ens hota. Ah, det var inget märkvärdigt heller, måste jag säga. Den kändes hård. Ja, den var väldigt, väldigt hård. Nej, men för att ens kunna hota Tjeckien så behöver de ju göra en perfekt match. Och då kan de inte ta på sig några utvisningar. Och så måste de spela bra i powerplay. Det har de inte gjort hittills. Dobning utvisad för Österrike. Det är spel 4-4 då. Tjurnig. Och Sochanek. Tredje skottet som han får emot sig. Tjecken som har mycket fina målvaktstraditioner genom åren. Och kanske har den målvakten som har varit bäst genom alla tider. Dominik Hašek. Sedan många år tillbaka som han var aktiv. Men oj, så han dominerade för Tjeckoslovakien som det hette en gång i tiden. Och också i NHL. Sablatnik. Får inte tappa puck där. Får han inte riktigt med sig pucken där. Ryshavi. Är det domar som är i vägen? Så, va? Det såg nästan ut så. Ja. Ja, vad läckert. Snyggt. Sablatnik. Ett hårt skott. Börjar få lite självförtroende i den här matchen också, Österrike. Ryshavi. Nu är det två mål i JVM senast. Åtta där är Moravets. Och nu är det alltså numerärt överläge för Tjeckien. Goalie. Ja, så kan man också föra in pucken i offensiv så det funkar. Jericek. Han räddar igen där, Sischer. Och bra att inte skicka iväg den med en backhand utan ta andra hörnet istället. Nummer 5, Jericek. Väldigt mobil, sevärd. Spelar med ett stort självförtroende, pondus. Han jobbar ju stenhårt, ibland lite väl mycket. Men gjorde det bra just i den här situationen när han faktiskt fejkar skott och sen så lägger över passningen. Han har gjort alltså över en poäng per match i farmaligan som underårig, som back. Ja, har du. 19 matcher, 20 poäng. På väg mot rekord om man nu skulle hålla det. Goalie, oh, ja, va? På väg att göra en sorro där, lacrosse, kalla det vad ni vill, ni vet vad vi menar. Det är en retur som kommer ut där till Tjeckien. Och Sturz. Mycket svårare att få den att fungera en sån där sorro i slutet av perioden när isen är lite sämre. Oj. Ja, det är ett rejält skott därifrån Kulich. Och Tjeckien utökar till 2-0. Kulich med faktiskt sin första poäng här i turneringen. Men där visar han vilket skott han har. Ja, spelar ju Rochester tillsammans med Isak Rosén i farmaligan. Precis som Rosén har han ju ett erkänt skott. Kolla här. Bra mottagning också. Ingen kladd med pucken. Ingen dusting off som det heter i Nordamerika där sen börjar dribbla mer, utan han får den på bladet, lägger upp den stenhårt också. Skönt för Tjeckien att få igång honom. Ja, det är så att vi pratar ju i Sverige om att få in Lysell och Leo Karlsson i målskyttet.
Och i Tjeckien har de garanterat pratat om att få in Goalie i målskyttet. Och nu har han gjort mål i den här turneringen och det är 2-0 alltså för Tjeckien. Goalie som den här säsongen i AHL har gjort 16 poäng att jämföra då med Rosén som har 15 poäng. Så de båda gör det riktigt bra där. Absolut, och ska du jämföra med ännu mer, ja, men då har ju faktiskt Goalie dubbelt så många mål. 6 jämfört med 3. Vi pratar väldigt mycket om Rosén, så Goalie är en spelare i, som Tjeckien kommer förlita sig på offensivt. Och få ut mycket om Tjeckien ska gå långt i den här turneringen. Spacek fick assistpoäng. Han är uppe på 3 poäng då i den här turneringen. Och återigen assistpoäng på Svåsil som är uppe på 4 poäng. Ja. Ja. Det här är perfekt. Får vi still studion. En detalj. Han får in pucken framför skridskorna. Den där, när du står och tränar den där, så är det ganska lätt att du tar emot puckar och så tar du emot den och så hamnar du bakom skridskorna med mottagningen. Och det som händer då är att du kan inte skjuta direkt. Du måste få fram pucken och sen vrida runt den. Det gör inte Kuleskyttan. Han får en bra mottagning framför kroppen som gör att han kan skjuta direkt. Här har Österrikes backa genomgående problem i turneringen när de sätts under press. De har inte den där individuella skickligheten och kylan. Kanske att de skickar iväg den här nu då? Ja. Blir till en passning för Czurnig. Czurnig. Tappar puck i utsatt läge. Svåsil. Väldigt offensiv han är, kaptenen. Där är Kosso stör. Rohrer. Sexton är Marcel. Ericek. Mm, kommer förbi där också Dobnig. Bra passning. Ah, det är en väldigt vacker avslut och det är mål där. Frågan är om det är Hauser som gör målet på returen. Jag tror att det är så. Den går väl i ramen i första läget. Jag tror att det är Hauser som gör det, men det är ju passningen som är delikatessen i det här. Det är ju hur bra som helst när han får det här friläget. Här har vi det. Men också bra. Hauser som fortsätter åka och som framförallt stannar framför mål och bli belönad med målet. I första läget, den fina passningen som Jonas pratar om kommer från nummer 11 Mechura. Friläget har nummer 24 Chapovaliv. Och sen så på returen där alltså målskytten Hauser som gör sitt första mål i turneringen. Sparta Pragspelaren. Och då får de igång honom också. Och det här är sannolikt, jag vill inte vara elak på något sätt mot Österrike, men redan nu avgjort. Ja, nej, men det var det redan när Kuhle gjorde 2-0. Utan nu får vi kolla på förhoppningsvis fler vackra ishockeymål och studera Tjeckien lite närmare. Men matchen i sig, den är avgjord. Hauser alltså målskytt och Chapovaliv och Mechura då alltså med framspelningspoängen. Chapovaliv gör sin första poäng och Mechura sin andra. Jag ska inte dra för stora växlar. När det handlar om den här matchen till fördel för Tjeckien sen lite längre fram i turneringen så ställs de naturligtvis på en svårare prov. Men det är onekligen kul start på JVM. Ja, ja, ja. Jag tänker lite alla de upplager av Tjeckien som jag har sett. Sorgebarn vid några tillfällen. Ja, och det har varit sorgebarn. Det har varit några enskilda spelare som har stuckit ut. Zadina och Skytil och någon till. Men annars har det ju varit väldigt bleka tjeckiska lag, men det här är någonting annat. Nej, det är ju verkligen inte bara en 2-3 hot som det ska vara i bästa fall om vi går tillbaka till de tidigare upplagorna. Utan nu är det många spelare som är bra, framförallt på backsidan som vi har pratat om. Bra målvakt och så rad forwards.
besegrar ändå Kanada med 5-2 där. Kanada sägs ha ett generationslag på förhand. Det är slut på den första perioden och det är Tjeckien som har 2-0. Det är lite energiläckage här i slutskedet också. Det kommer nog bli ett par utvisningar. Ja, det där kan ju Tjeckien lägga av med. De har ingenting att hämta där. Tjeckien kommer ut i ett väldigt högt tempo och avgör matchen mer eller mindre direkt. Starkt gjort. Österrike, de ser inte bara storleken mindre ut utan de ser också tröttare ut än vad de gjorde mot Sverige igår i första perioden. Det här kommer bli en lång, lång kväll för Österrike. Så är det definitivt och med de orden så tackar vi för oss från kommentatorsposition på några minuter och lämnar med varm hand över till de två rackarna i studion. Sändningarna från junior-VM sponsras av Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falcon Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Tjeckien stänger den här matchen redan i den första perioden när man rycker ifrån till 3-0 och övertygande spel, inte minst från backplats, Micke. Ja, Tjeckien har ett antal backar här som är oerhört bra på att sätta fart i spelet och de tvekar inte när de får chans att skjuta från blå och de verkar vara väldigt, väldigt duktiga på att flytta sig lite grann och få igenom alla skott också. Så att backsidan i Tjeckien ser oerhört stark ut. Vi ska prata mer om den om en liten stund. Men vi tittar på öppningsmålet som Tjeckien fick till via Jakub Brabanec. Ja, en passning till forward i fart. Det är inte helt, ser inte helt otagbart ut mellan benen där. Men det är ett bra passningsspel hur man byter sida från vänster till höger och får en spelare i fart. Och där är en fördel att vara left-skytt för han får alltså klubban inåt i banan. Han utmanar utåt, klubban är inåt, vilket ger honom en lite bättre vinkel att skjuta på och sätta den mellan benen. Och 2-0-målet gjordes av mycket talangfulla anfallaren Jiri Kulisch, assisterad av Svosil och Spasek. Återigen är det backarna som ligger bakom det här målet, men skottet, det var brutalt hårt. Ja, det är riktigt bra. Här flyttar de pucken också jättebra i anfallszon. De använder sina backar väldigt bra också. Uppe på blå linjen så spelar ganska brett och avslutet där är ju stenhårt i första krysset. Kulisch första runda för Buffalo och den forwarden med kanske starkast meriter in i den här turneringen i det tjeckiska laget. Micke, om vi fokuserar ännu lite mer på det försvarsspel som tjeckerna har att erbjuda. Spasek, en spelare du har fastnat för. Ja, men vi pratade ju innan matchen här om Svosil och Jiricek, men jag är ju fastnat för nummer tre här, David Spasek, som är en otroligt rörlig back och flyttar pucken väldigt, väldigt bra. Duktig defensivt. Titta hur han stänger ytan här, nu har han bra support av forwarden, men han stänger ytan här så det blir nästan omöjligt att ta sig in i zon. Han vinner nästa närkamp här. Inte helt klockrent uppspel, men han är ändå till att pucken hamnar så småningom i Österrikes zon. Här kan vi titta på honom. Det här är intressant. Han tittar en gång. Han är på väg att hämta pucken här. Åker lite grann, tittar en andra gång. Åker, hämtar pucken och levererar passningen direkt. Det här kallas snabb spelvändning. Där är det inget kladd där man håller inte på att hålla i pucken och vänta in en back, utan han vänder spelet så snabbt han bara kan. Och här är i samband med målet då. Först tar han det här skottet. Tjeckerna vinner, lösa puckar här, upp på back igen. Tjeckerna letar väldigt mycket back i anfallszon. Spasek får pucken igen, spelar snabbt över till andra sidan. Jag tror det är Svosil, flyttar sig mot mitten. Får inte tillbaka den, men det får Kulisch som sätter 2-0. Så att den här Spasek är otroligt positiv överraskning för mig. Då har de åtminstone tre oerhört starka backnamn, Tjecken. Svosil har ju gjort 4 poäng nu och Jiricek ska vi prata om en liten stund ytterligare. Vi tittar också på 3-0-målet som Tjeckien lyckades prestera här i den första perioden. Det var Peter Hauser som tilldelades målet. Han var sist på pucken, men det var Shapovalov som fick friläget. Ja, en jättesnabb spelvändning här. Här går det fort och här är Österrike inte alls med. Det blir ett friläge. Från egentligen ett ganska samlat läge och så sätter han returen där. Men just den här spelvändningen är fantastiskt fin. Åh, vad snabbt Tjeckien spelar här. Hur imponerad är du av det tjeckiska spelet? Alltså, vet vi att de slog Kanada och liksom skakade om allting redan i första matchen. Nu
Nu sa vi så här när Sverige mötte Österrike att vi skulle inte dra för stora växlar, och ska vi inte göra den Tjeckien spelar heller. För Österrike ser ut att vara det klart svagaste laget i turneringen. Men man ser att det finns intentioner i det tjeckiska spelet som är väldigt, väldigt bra. Forward som jobbar hårt och väldigt, väldigt dominanta backar och använder backarna jättemycket i anfallsspelet. De ser intressanta ut. Det här är väl kanske ingen värdemätare så, men Tjeckien ser intressanta ut och kommer att vinna den här matchen lätt. David Jiricek är ju backen på alla släppare i Tjeckien. Mm. Det pratas om att han är nästa stora stjärna på backplats i tjeckisk hockey. Vad såg du från hans sida? Ja, de här skotten här. Titta här i powerplay. Han tar först skott nummer ett. Här, de tvekar inte, spelar inte runt pucken så mycket. Här kommer skott nummer två. Bra självförtroende. Ja, det är bra. Jag gillar det här. Det viktiga här är ju såklart att man vinner de lösa puckarna. Pucken kommer upp igen på honom. Skott nummer tre. Alltså det är tre skott i powerplay inom loppet av vad? 15 sekunder. Och det tycker jag, det är klart att det är självförtroende. Han vet att han är bra. Han vill göra sina poäng. Han vill ta de här avsluten. Han har fullt med självförtroende från sin säsong tidigare här. Men jag tycker om det här powerplay. Jag tycker ibland en del lag kladdar för mycket med pucken. Det är för mycket spelare runt och alla spelare ska hålla i den en liten stund. Tjeckien, det ser man här, tar väldigt mycket avslut och vinner de här lösa puckarna. Och då får de en massa målchanser i bara ett enskilt powerplay. Så att där är de väldigt bra, Tjeckien. Han får väldigt mycket speltid just i powerplay i sitt klubblag också. Där han spelar med Emil Bemström, den svenska målskytten som också tillhör Columbus Blue Jackets organisation. Och vi kommer i nästa paus att prata med Columbus Blue Jackets chefscout Josef Boumedien. Tjeckien är ju som sagt Sveriges nästa motståndare i detta JVM och gruppspelet på torsdag. Vad tänker du inför det mötet? Vad ser du där som kan hota det svenska laget? Ja, mycket. Sverige måste ju upp i och spela betydligt bättre. Det är första riktiga testet Sverige får. Österrike är svagt. Jag tror inte, när vi summerar den här turneringen kommer vi inte att säga att Tyskland är speciellt starkt heller, fast de gör en heroisk insats idag mot Sverige. Så Sverige har mött två svaga lag, gjort en bra match och en dålig match. Men generellt måste Sverige upp och kunna matcha Tjeckien. Tjeckien har haft en kanonstart såklart mot Kanada. Tjeckiska försvaret är väldigt bra. Forwards jobbar väldigt hårt. De är mycket mer organiserade än de här Tyskland och Österrike som Sverige har mött. Så att Sverige måste upp bra. Och det är bra för Sverige att få börja spela mot lite tuffare motstånd här inför en kvartsfinal. Carl Lindbom gjorde ju en strålande insats för det svenska laget i mötet med Tyskland. Micke, här har de ju någonting att luta sig emot i det svenska laget. Ja, han spelar riktigt, riktigt bra. Jag tycker han är... Han tävlar ju såklart i mål. Han är väldigt reaktionssnabb och han är emellanåt spelar väldigt aggressivt. Men jag tycker också att han är bra i position. Det känns aldrig som att han är ur position, utan han är alltid vid den stolpe han ska vara. Och han gör en riktigt avgörande räddningar. Framförallt i tredje perioden när jag tycker Sverige spelar som sämst. Då räddar han laget. Vi fick uppleva starkt målvaktsspel från båda lagen, även Nikita Kwap. Gjorde en stark insats när juniorkronan vann med ett mål emot noll. Och så här säger då Lindbom, matchhjälten, efter den här andra segern i gruppspelet mot detta Tyskland. Det kändes bra och det kändes som jag ville att de skulle skjuta egentligen. Och det är den bästa känslan man kan ha som målvakt just. Är det verkligen. Så idag känns det bra. Jag förstår det. Är det någon räddning som står ut som du kommer ihåg mer nu efteråt? Ja, det är nog den där 2-1 i slutet. Den som tar min axel och sånt där. Jag trodde inte han skulle gå tillbaka med skottet, men jag lyckades få mig på mig ändå. Jag kommer ihåg en också i numerärt underläge ganska sent i matchen. Minns du den med vänster skridskon? Ja, exakt. När han spelar upp det från hörn där. Ja, exakt. Ja, men den var bra också. Ja. Men vad blir det för match? Var det här någonting du hade förväntat dig? Ja, alltså vi förväntade oss en tight match. Det gjorde vi. Vi visste att vi skulle vara tajta defensivt, att vi skulle inte släppa till jättemycket chanser utanför deras powerplay. Vi visste att deras powerplay var bra. Och sådär. Jag tycker vi skapar mycket chanser och det är allt vi kan göra. Deras målvakt spelar bra. Vi hade kanske inte anat att det skulle bli så målsnålt, men det blev det och vi vann. Så det spelar inte så mycket roll. Och
alltså de tyska spelarna, deras kapacitet, så att säga, individuella kanske skicklighet jämfört med Österrike. Är det stor skillnad för dig som målvakt? Det är skotten, alltså antalen är en sak, men också hur skotten utförs. Jo, men det skulle man kunna säga. Alltså överlag så skulle jag säga att tyskarna är lite bättre. Och så där, att de också har lite bättre skott och sådär. Men som sagt, jag får bra hjälp, jag får se pucken, så det känns tryggt. Det ser ju fantastiskt bra ut. Och det sades ju inför matchen igår, sa ju Hävelid att ni tar ett snack sen på kvällen om den här matchen då, vem som ska stå. Hur gick det snacket? Nej, men Hävan är ju, han är ju öppen och liksom frågar hur jag mår. Och jag mådde bra efter matchen och sådär, så då otroligt roligt att få förtroende igen. Så det var bara så snacket gick, helt enkelt. För dig var det självklart att du ville stå om det kom upp? Ja, alltså jag vill ju stå alla matcher såklart. Så det är bara kul att få förtroende. Men berätta för oss, nu är det en dag med utan match. Och sen kommer ju då tjeckerna. Hur du förbereder dig för den matchen då, som kanske blir liksom en nivå eller två till? Jo, men det är samma som varje match. Det gäller att förbereda sig på likadant sätt och skruva till hjärnan och se till att man är beredd. Och imorgon blir en bra dag, mycket vila och så att vi är redo på vilken dag blir det. Exakt, det tänkte jag också. Det är den 29. Den 29. Nej, inte jag heller. Nej, men det gäller att vi är redo då och det kommer vi vara. Stort grattis och lycka till då. Tack, tack, tack. Mogen, samlad kille som på torsdag så ställs mot Tjeckien. Det blir en prövning även för Carl Lindbom till vardags i Djurgården, som är en aggressiv målvakt som möter skytten. Ja, jag skulle säga han egentligen både och. Men ja, vid tillfällen så är han väldigt, väldigt aggressiv och väldigt reaktionssnabb. Han gör en jättebra match här idag mot Tyskland. Det trodde man inte, det skulle krävas en sån målvaktsinsats för att Sverige skulle vinna. Och det tyder ju på att spelet i övrigt inte var särskilt bra. Efter alla frågetecken som hopade sig efter den här matchen mot Tyskland så fick Magnus Hävelid i alla fall någonting att luta sig emot och ta med sig från den här matchen. Carl Lindbom som räddade 28 skott i den här matchen mot Tyskland. Och juniorkronan har fått en smakstart på den här turneringen. Även om man bara vinner med 1-0 mot Tyskland så vann man ju med 11-0 mot Österrike i öppningsmatchen. Ende målskytt i fighten mot Tyskland blev Adam Engström, Röglebacken, som också får ta på sig hjältemanteln efter en sån här match. Det är ju trots allt han som avgör. Ja, absolut. Och tänk att det här målet blev helt avgörande. Det trodde man inte när det kom. Men det är kul att det inte alltid är de här vanliga målskyttarna som avgör. Så att, det är kul. Men Sverige måste upp två snäpp för att kunna matcha Tjeckien här om två dagar. Adam Engström, han hyllade förstås också Carl Lindbom efter fighten. Han är helt otrolig. Han räddar puckar som han inte ska rädda egentligen. Men ja, han är stabil och vi litar på honom där bak och han gör det väldigt bra. Hur mår ögat? Jo, det är okej. Det är lugnt. Det är så? Ja, jag fick bara smälla när jag åkte in i sargen, men det är lugnt nu. Du såg lite skakad ut just efter. Hur mådde du då? Jag vet inte. Man kanske var lite rädd där när det väl hände. Så därför man åkte av och tog det säkert för det osäkra. Men sen var det lugnt, så det var bara ut och spela igen. Det är ju en situation här i sista perioden när det sen blir utvisning för er för många spelare på isen. En nästan glidtackling, klacktackling som du gör. Ja. Den är ju helt ren. Och det blir, alltså, beskriv den. Jo, de kom väldigt farligt läge. Jag kom ut från båset. Så, jag kände väl bara det enda läget att hinna var väl att svänga mig. Så jag försökte väl bara ta pucken här. Och det lyckades bra i den situationen. Så var det bra. En chansning, men en väl avvägd. Och med, alltså, du vet ju vad du gör. Ja, det är väl så. Det var skönt att det gick vägen den här gången. Ja, men det var ju ett läge. Jag menar, blir utvisning så blir utvisning. Ja. Men sen blir det ett mål också. Alltså, du inblandade mycket idag. Ja. Den situationen? Jag fick väl pucken här på teket. Sen ville jag bara kasta in den på mål. Sen försökte jag skapa yta på blå och sen bara kasta in den. Så studsade några gånger. Så det var skönt att den gick in ändå. Det är så typiskt att det är just en sån puck som blir målet idag, känns det som. Ja, vi hade många lägen som vi kunde sätta mål på, men det är en skitpuck som gick in och de får vi ibland också, så det är skönt. Och ert spel, vad måste upp? För nu väntar Tjeckien och Kanada, två på pappret då, bättre lag. Ja, det är väl självklart vi måste vara mer bättre beslut runt blå linjerna. Vi slarvade lite där, vilket vi gjorde bra mot Österrike. Så vi måste komma tillbaka till det spelet och sen spela lite snabbare med pucken också. Adam Engström som avgör matchen målmässigt för juniorkronorna.
Och det är i försvarsspelet, Micke, som du hittar de stora bristerna i den här fighten mot Tyskland. Ja, jag tycker det såklart. Det är ju anfallsspelet också. Man gör bara ett mål. Jag tycker att Sverige blir lite duttiga, kladdiga med pucken i anfallszonen. Jag skulle vilja se lite mer kliniska avslut, tidigare avslut. Men om man tittar på försvarsspelet där, så tycker jag Sverige är lite stresskänsliga. Här har vi ett nedlägg där Sverige har två stycken spelare. En borde vara först på den pucken. Den tjeckiska spelaren vinner pucken, spelar bort två svenska backar. Och dessutom så är vi inte riktigt med på spelaren framför mål. Så att Tyskland skapade ett läge där från en 2-mot-3 situation. Här blir en pucktittande back som tittar på fel spelare. Han ska ju ha spelaren ute på kant där, släpper honom. Han kan ta sig in och få iväg ett farligt avslut. Så att det svenska försvarsspelet, återigen ett nedlägg här där Sveriges backar är lite stresskänsliga. Vi fastnar i egen zon. Försöker spela oss ut på ett svårt sätt. Tyskland närövrar pucken och skapar nästan ett farligt läge. Så att just de här nedläggen, och det här kommer Tjeckien garanterat att utnyttja. Man kommer att lägga ner puckar på svenska backarna och försöka stressa och få fast dem i anfallszon. Där måste Sverige bli bättre. Svårighetsgraden den skruvas upp ordentligt när juniorkronorna i nästa möte ställs mot Tjeckien som här och nu spelar mot ett Österrike som juniorkronorna i sin tur besegrade med 11 mål mot 0. Just nu leder man med tydliga siffrorna 3-0 efter en spelad period, och backarna har varit tongivande i det tjeckiska laget. Det är den lagdelen som är allra, allra starkast. När vi ger er period nummer 2. Sändningarna från junior-VM sponsras av Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falken Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Tjeckien har på koncentrationsknappen och har gjort 3-0 i den första perioden mot Österrike och spelar klart bättre som väntat jämfört med Österrike. Österrike som annars under en 6-8 minuter i mellandelen av den första perioden var rätt så bra. Mm, det var de. Matchen är avgjord som jag var inne på, men vi kollar lite på, vi hade några så här ultra slow-mos på målen som de gör. Det är fina individuella prestationer, så det är väl det jag ser fram emot om vi nu ska blicka framåt i de här period 2 och 3, att faktiskt se de här tjeckiska spelarna, för det är det bästa jag har sett ett tjeckiskt landslagsspelare. Jag vet att det är Österrike, så jag säger inte det, men baserat även på Kanada-matchen och vad de har för kvaliteter så är det här ett annat tjeckiskt lag. Vad du säger är att det är det bästa tjeckiska laget du har sett under dina år som du har kommenterat JVM. Ja, tyvärr. Så som spelare så vann ju Tjeckien mitt år och vi förlorade semifinalen mot dem 1-0. Men då får man gå tillbaka, det var ju 2001. De vann ju alltså 2000 som du nämnde, och sen 2001. Efter det har de ju bara haft en bronsmedalj. Det är ju anmärkningsvärt när du pratar tjeckisk ungdomshockey. Och då var den här killen som du ser i bild också coach för det tjeckiska laget. Ja, jag kan inte säga att jag kommer ihåg honom, men kommer ihåg spelarna allt för väl. Var assisterande förbundskapten då Radim Rulik, 57 år idag, som alltså head coach i Pardubice till vardags. Tjeckien i den vita tröjorna, alltså mot Österrike. Det är 3-0 för Tjeckien när vi är igång med den andra perioden. Skottet alltså, som ni kan se där, 11-2 till fördel för Tjeckien. Schalle. Jiricek. Spelar lite slarvigt faktiskt under de senaste minuterna om vi tittar tillbaka också på den första perioden. Fritt läge. Och det är just den här unga förmågan Schalle som har chansen. Ja, bra gjort av Sischer. Nästa möjlighet då för Tjeckien, och då är det 4-0 som de skjuter i den här matchen. Sturz håller sig framme. Det är 4-0 alltså för Tjeckien som skapar ett par bra möjligheter redan här i början utav den andra perioden. Men där är alltså Sturz fram och gör nästa mål. Ja, först har vi möjligheten för den unge talangen
Och sen så då Sturz skjuter i samma kryss. Helt otagbart. Även om han går ner lite så är det ju ett mäktigt skott som han får på. Det är vackra mål. Ja, det är ju det. Ett mål gjorde han i JVM senast. Nu har han gjort ett mål också i detta JVM. Sturz, och det är 4-0 redan för Tjeckien, och det kan bli stora siffror för Tjeckien precis som det blev för juniorkronorna under gårdagen. Mm. En av de här spelarna som snittar långt över en poäng per match i Kelowna Rockets i Western Hockey League. Ja, där har gjort 37 poäng på 26 matcher. Kelowna Rockets som Jonas säger alltså. Brabenets håller sig framme och gissa vem som gör en poäng till här, Jos Vosil. Mm. Han är uppe på 5 totalt då. Det är ju knappt som målvakten hinner reagera ens när pucken alltså är förbi honom. Då kommer reaktionen, så hög hastighet är det. Han bara smäller till. Perfekt avstånd också att skjuta ifrån. Precis där du vill ha skottet. Inte för nära, inte för långt ifrån. Och nu när vi pratar om matchen mellan Sverige och Tjeckien. Ja. Kan komma mer här för övrigt. Så är det nästan så att Tjeckien är favorit på förhand med det vi har sett. Jag visste att du skulle komma dit. Och jag tänkt tanken tidigare om man skulle göra en rankinglista som vi blev ombedda att göra inför turneringen. Om man skulle göra om det nu. Ja, då skulle i alla fall jag ha Tjeckien före Sverige. Men det är också det häftiga med JVM när Koss slår den där pucken ut till Ryshavi. Att det är nya upplagor varje år. Det är liksom inte samma landslag som kommer som det är mer eller mindre i stora VM. Där du vet att ja, men de här spelarna har du liksom att välja på Europa och de här har du att välja i NHL. Högklubbar där? Nej, ändå inte spela vidare. Verkligt. Ja, det kändes definitivt som en sådan. Nej, men så är det ju. Det är nya och många. Ta Sturz till exempel. Målskytten. Han har haft en otrolig utveckling bara sedan förra året. Gjort lika mycket poäng i stort sett nu som han gjorde på hela förra säsongen för Kelowna. Och är ju en markant bättre spelare. Sen är inte det där glasklart att det går. Flera möjligheter, och den som håller sig framme där, det är Marcel. Som också han gör sitt första mål här i turneringen. Och det är redan nu 5-0 då för Tjeckien. Och det kanske till och med en del österrikare som är på väg hemåt eller någon som bara ska fylla på vattendrickandet där. Men det är väldigt bra gjort av Marcel, och det är många som har möjligheter. Det är många spelare som deltar här som ni kan se. Mm. Ännu en spelare från Major Junior Hockey League. Om vi upprepar oss så är det för att många spelare spelar där borta. Och de jobbar också hårt. Det märks inte att det står... Vad stod det nu då inför det här målet? Var det 4-0 eller... Och det här är 5-0, det märks inte, utan Tjeckien fortsätter att spela på ungefär samma sätt. Hög intensitet framför mål. Frågan är om någon ska ta och byta ut Sischer. Ja, vi gjorde ju målvaktsbyte efter 5-0 mot Sverige. Kanske gör det nu igen, men det är inte det som... Det gör ingen skillnad. Domarna diskuterar, kanske är det så här att... Det finns en situation som gör att det blir diskussion kring det här målet. We have a coach challenge for goaltender interference. Ja. We're calling the ice. Okay. It's a good goal. De utmanar och tycker att det är en goaltender interference i samband med det här målet. Vi tittar på det hela igen då. Ja. Ja, den är inte helt given. Absolut inte. Nej, den där tror jag de kommer döma bort. Även om man inte är på sig jättemycket så ser man att det blir en rotation på Sischer. Här trycker han sig sidled. Och där ska han trycka och då får han lite touch. Ja, det är inte mycket. Här är en bättre position. Ser du mycket kort? Ja, jag tycker det där ska vara mål oavsett vad regeln säger. Jag tycker att det där är ishockey, det är lite närkamper. Målvakten ingår i en kontaktsport och han knappt touchar målvakten. Så att, jag tycker det är olyckligt om vi har kommit dit att vi börjar döma bort den typen av hockeymål. Intressant att höra Micke där, tydlig i sitt resonemang.
Han får en touch där, det är rörelse. Jag är inte helt säker på att det här målet blir godkänt. Nej, inte jag heller. Men jag håller med Micke om att lite så här, det är, ni ser, kolla huvudet, det är inte risk för någon skada. Då där man bort det tycker jag är helt felaktigt, men jag tror att det är stor risk att det blir så. Behöver vi mer mål i ishockeyn, inte mindre. Så när det blir såna här millimeterrättvisa och det egentligen inte är någon jättefaktor, då skulle jag hellre se att man friar det. Och att det blir mål. Och ni märker ju själva att det inte är helt klart eftersom det tar sån tid här. Och får de fel här då i Österrike, då drabbas de också av ett straff. Vi återkommer till det. Precis, då är det 2 minuter i så fall. Intressant, när vi har en utmaning, vi har ju sett få av den varan hittills i turneringen. Vad säger då domarna? After coach's challenge, the play on the ice has been overturned. We have goal interference and therefore no goal. Ja, det blir ingen mål. Det är fortsatt 4-0. Jag anar det eftersom den där rotationen inleds oavsett vad du och Micke säger. Det är regelboken som styr där. Och då har vi protester ifrån dig och Micke. Det är 4-0 alltjämt. Nej, reglerna är ju tydliga. Det är ju, i alla fall det jag diskuterar är ju reglerna. Men jag tycker att det är rätt domslut. Säger du, Micke, vill du komma in någonting där? Är du irriterad nu? Ja, jag tycker att ishockeyn har kommit dit att man dömer bort sådana här mål. Då, det är svårt att gå på mål som forward. Det gäller att hålla sig långt, långt utanför målområdet. Så att jag tycker det är tråkigt att den här typen av mål underkänns. Även om det är korrekt enligt regelboken. Mm. Intressant att höra dig och Micke där i den där situationen. Det är 4-0, ingenting som har påverkan på den här matchen. Det kan komma ett 5-0-mål här istället. Sikker får för övrigt fortsatt förtroende i målet. Och Tjeckien ångar på. Där kommer då till slut det femte målet. Och det är ett imponerande Tjeckien som vi ser här. Knappt 3 minuter spelat av den andra perioden och det är 5-0. Och det är Tjeck som slår till. Ja, och slutar de inte lätta lite på gasen, ja, men då kommer det här rinna iväg till mer än 11-0. För nu är de helt överlägsna. De vinner varenda närkamp, de vinner varenda puck som är lös. Och de lägger den på mål och så har de trafik. Och nu är det faktiskt den österrikiska spelaren som skymmer Cechia. Jag hinner inte riktigt uppfatta vem det var där. Ja, helt rätt. Ja, ja, olyckligt. Men det kommer väl som sagt, det här kommer bara fortsätta. Och Tjeckien, känslan är att de kan nästan bestämma var det här ska sluta. Fortsätter de så här, ja, men då kommer det bli tvåsiffrigt. Men vi har hamnat i ett läge där Tjeckien inte har varit alltså under de senaste åren när vi kommenterat JVM. Tjech, Chale och Chapovaliv poänggörare här i samband med 5-0-målet. Jo, att Tjeckien har roligt och spelar avslappnat. De har ju spelat hela tiden med kniven på strupen i tidigare JVM. Haft så svårt att vinna matcher och har varit så fruktansvärt ojämna. Det här är ett lag fullt av självförtroende. Ja, och de bygger vidare lite på den historiska framgången som de hade. Och det här låter ju konstigt när man pratar tjeckisk ishockey. Jag har ju fortfarande den bilden av att Tjeckien är en toppnation när det kommer till ishockey. Men rent statistiskt, och ramträff. Så har de inte varit det, utan... Ja, jag får fortsätta det sen nästan. Men de har inte varit det på junior-VM-nivå som jag var inne på tidigare. Utan den här fjärde platsen, det är det bästa de har gjort sen bronspengen. Men då får vi gå tillbaka till 2005, då de vann brons i Grand Forks i USA. Där har du den där situationen för övrigt när Hörle är det som täcker för målvakten Sischer. Bra av Sischer, han gör sig lång där. Det finns ju en liten glipa annars. Sträcker han på sig och tar bort det där, den sista lilla ytan som finns precis under ribban. Otacksamt att vara målvakt i den här turneringen hittills för Österrike. Dobnig. Hamara.
Dobnig. Söllinger. Tufft och rejält där utav Marcel. Och nästa skott då mot Sischer. Moravets. Nu gör de mer eller mindre vad de vill nu, tjeckerna. Jericek. Och det kommer absolut inte att stanna vid 5-0. Det är en stor risk att det blir tvåsiffrigt i den här matchen också. Jericek. Du var inne på det tidigare att det är tjeckenheten som bestämmer själva vilket slutresultat det ska bli. Det är spel mot ett mål här. Jericek. Som släpper till Chapovalib. Han har ingen skönhet att kolla på Jericek med sina stora axelskydd. Och ganska kantiga spelstil, men han rör sig bra och han är effektiv i det han gör. Tichacek. Kulich. Tjecken hinner ju till och med byta spelare här till Tichacek med nästa skott. Kulich på returen. Bra bortvändning. Kulich. Bra på små ytor, dribblar där. Chapovalov. Challe. Det finns yta på andra sidan. Kulich som försöker dribbla mot trötta österrikare som bara vill ha en avblåsning. Och ni ser att det är en ny utvisning. Chapovalov, Kulich och Challe. Första kedjan för Tjeckien fortsätter att skapa stor oreda i den österrikiska zonen. Men till slut så går det inte mer att dra på sig en utvisning. Och det har ju varit några riktigt vackra mål i den här matchen. Titta här. De har ju väldigt fina avslut i denna match. Och det är ju en specialstudie här som vi njuter av, Jonas. Ja, men kolla mottagningen. Hur nära kroppen han får den. Och sen så behåller han farten, lägger ut den på en hand, skyddar med vänsterhanden. Och sen är han ju helt fri. I alla fall hyfsat. Han tar in och skjuter i skärp. Men den mottagningen på backen. Först passningen av Svåsil som är av högsta klass. Och sen mottagningen. Och sen har vi den här. Det insåg inte jag riktigt. Han tar ner den liksom. Det är en stenhård flippass av Svåsil igen. Och Kulich som tar emot den här uppe på bladet. Mm. Den är i luftrummet. Den är i luften när han tar emot den. Och ändå så får han kontroll. Och så har han den framför och så lägger han upp den. Så det är två klassmål som är 1-0 och 2-0. Signerat Svåsil båda. Men mottagningarna av Kulich och... hjälp mig nu, 12. Rabenets. De är ju bara hur bra som helst. Lite problem med länken för en liten stund. Den har kommit tillbaka. Kort tekniskt problem som vi hade där i överföringen till Sverige här. De är rätt överläge då för Tjeckien som kan göra mål igen. Och vi kommer att ha det säkert en eller ett par gånger till under den här kvällen, uppenbarligen några sådana här tekniska småbrott. Vi njuter av det som Tjeckien har att visa upp här för oss. Svåsil. Čpáček. Brabenec. Zoro Čpáček. Till Brabenets som kommer igenom, kanske till och med kan få ett fritt läge. Och Sischer med och rädda där. Gör han det igen, Brabenets, när han lägger ut den på backhand, skyddar med vänster armen. Väldigt bra på att bibehålla farten också eftersom han står bra på skridskorna. Kommer han, behöver inte trampa så mycket utan bara skotar sig framåt på hälarna och gör det med bra fart. Det är väl framförallt det som jag tycker att vi ska lyfta fram i detta Tjeckien. Att det är inte bara Kulich eller Jericek eller Svåsil. Det är många som är
företagsamma, kreativa, vill vara delaktiga i det tjeckiska anfallsspelet. Och då har vi inte pratat speciellt mycket om en sån spelare som Ryshavi till exempel. Nej, eller Salle som tippas av vissa tippas gå topp 5 i draften i sommar. Det är ju alla om de år som du och jag har kommenterat, Chris, så har jag det är första gången som vi knappt hinner prata om alla som finns. Annars har det varit en, två spelare som vi varit inne på tidigare. Grejcheck med det där skottet. Och det finns också trafik framför i form av Marcel. Men Österrike står emot som har skjutit två skott på mål efter snart halva matchen. Det är en bit dit, men snart har vi spelat halva matchen. Starkt av Tjeckien också att vara så pass överlägsna som de är och bibehålla tempot så här långt, snart halva matchen spelad. Det är inte helt lätt. Det är lätt att anpassa det till motståndaren. Kolla bara Sverige mot Tyskland till exempel. Gör inte Tjeckien, utan de fortsätter att spela på sin egna högre nivå. Charlie. Nästa skott och nästa mål. Och där kan man säga att han visar upp sitt fina skott igen. Nu är han tvåmålsskytt i den här turneringen och i den här matchen. Goalie. Och det är en spelare som ska skjuta mycket mer med den tekniken. Ja. Charlie, som vi pratar om, får ytterligare en assistpoäng. Det är matchen i matchen på är det torsdag som de spelar. Övermorgon i alla fall mot Sverige. Och då tänker jag Leo Karlsson. Charlie som får pucken där, lägger fram den så får han åka in i den. Och det där är ju drömmen som spelare. När du får åka in i ett slagskott så kan du få hur hårda skott som helst. Bra träff, han får bra höjd, lagom höjd. Precis över benskyddet. Han är nära och räddar den ändå, Sicher. Vi är på den med stöten. Marcel och Charlie spelar fram. Kulich målskytt 6-0. Några tjeckiska supportrar som får den stora äran, just den privilegiet att vara med i bild också. Alltid lika glada. Fortsätter också att göra mål i numerärt överläge. Pucken där mot Menchik. Där är Ryshavi. Samtidigt som vi rosar Tjeckien här också för deras start så är det ju länge sedan vi har ett så svagt land med i JVM i högsta divisionen som Österrike är här. Nej, det finns en anledning till att de har slutat tia sist de gångerna som de har varit med. Det är en nation som skjuter rätt skott på mål i alla fall till slut. Ja, som inte riktigt håller på A-VM-nivå. Ja, visst. Det är ju ett stort nummer där, framförallt ifrån Schmelars som spelar fram. Schmelars som är framspelare till det här målet och Sturz slår till igen. Och det är 7-0 nu för Cesca. Ja, nu börjar det nästan bli svårt att glädja sig åt de här målen, även om det här är ett väldigt fint ishockeymål. Kolla 21 här. Ja, han gör ju jättebra när han håller i pucken. Han ser att han kommer slänga sig och sen så håller han in Schmelar. Vinklar över handlederna i sista sekunden. Kolla här. Där. Tillräckligt mycket för att det ska vara mer eller mindre öppet mål. Schmelars till Sturz och det är 7-0. Och han är precis som Kulich, alltså tvåmålsskytt. Nej, jag vill inte in. Nej, Farmaj går nästan och gömmer sig. Ja. Ta in mig för 17. Då blev vi utbytt sist.
Och jag tycker att han var riktigt bra annars i den första perioden. Ja. Nej, men det är ju inget roligt när det är så här. Idrott ska ju vara jämn. Och där inte är det, då är det inte särskilt roligt. Nej, men det handlar ju på något sätt inte heller om att ta bort respekten och håna Österrike. Nej, det är ett lag som inte, och det gör vi absolut inte, men det är inget bra betyg när det är sånt här stort avstånd mellan de olika lagen. För det är 9 nationer som är bra så att säga på A-nivå och så är det den här 10:e nationen. Och ändå är det så att Österrike har nog en ganska bra chans i matchen mot Tyskland. För det är en nation som de känner till och har spelat igen på tidigare. Sverige har alltså match mot Tjeckien härnäst, Micke. Och när du ser det här tjeckiska laget som du imponeras av, precis som Jonas, hur tycker du då att Sverige ska uppträda mot Tjeckien? Ja, en sak som Sverige måste vara medvetna om det är hur bra Tjeckien använder sina backar i anfallszon. Och där måste Sverige se upp, för de är fantastiskt rörliga. Även om Jonas är inne på det här, det är stora backar som kanske inte ser så där jättemobila ut. Men de är väldigt, väldigt bra på skridskor. De spelar ganska brett och använder varandra på ett fantastiskt sätt. Så att Tjeckien använder sina backar i anfallsspelet, det får Sverige se upp med. Är till och med Tjeckien favorit mot Sverige? Hur resonerar du där? Ja, med tanke på hur det ser ut här. Nu var vi rätt hårda med Sverige. Vi ville inte dra för stora växlar i Sveriges match mot Österrike. Då ska vi inte göra det med Tjeckien heller. Men som det ser ut så här långt, med tanke på Tjeckiens seger mot Kanada, så verkar ju än så länge Tjeckien vara ett starkare lag än Sverige. Känslan är att Tjeckien går in som favoriter i den matchen. Men är det inte härligt att vi sitter och diskuterar en sån här sak, du och jag och Dusan och Jonas, att Tjeckien är med här och ser till så att tuppkammen är rejäl med tanke på segern då mot värdnationen som är så hypat och så leker de här. Det är kattens lek med råttan för övrigt i den här matchen mot Österrike. Så vi är en representant där, Divine, för Buffalo var det väl? Ja, Coolish som tillhör Buffalo. Säkert länken varför de filmar honom. Jag håller med om att de är rörliga på blå linjen, men det som jag är orolig för i Sverige-matchen, det är ju om de tjeckiska forwarderna sätter den pressen de har gjort på Österrike. Om de gör det på de svenska backarna, då tror jag att svenska backarna, det de har visat hittills, får väldigt stora problem. Har inte kunnat spela under press, och Tjeckien som är något helt annat än vad Tyskland och Österrike har varit inledningsvis för Sverige. Låt mig återkomma till dig och Micke alldeles strax, för jag vill höra den här diskussionen vidare. Det finns en detalj som är intressant, men vi måste koncentrera oss på spelet också. Returen här till Marcel. Frågan är om Österrike ens kommer upp i 10 skott på mål här. Det var väl 13 totalt tror jag, om jag inte missminner mig, mot juniorkronorna i igår. Menchik vänder och vrider och gör det framgångsrikt. En offside där. Tialler. Där borta finns Koss. Rysavi. Och så då Österrike genom Söllinger. Ja, men kolla hemjobbet där. Som Rysavi gör. Stopp och sen 3 snabba skär hem, även fast det står 7-0. Och det är det som gör att Österrike får ingen tid med pucken någonstans över hela banan. Rysavi. Som spelar i Moose Jaw Warriors. Moose Jaw Warriors. Härligt namn. Och även han tillhör ju Columbus Blue Jackets, som har ju 3 spelare här. Även Svåsel och Jiricek som vi pratat om tidigare. Ja, vi ska prata med Josef Boumedien i nästa periodpaus, som är assisterande general manager i Tre Kronor, men som också är en av de starka namnen i Columbus organisation. Han har verkligen koll på hockey. Sturz till Schacek. Kan bli hattrick nu. Men de vill ju inte att den här matchen ska ta slut i Tjeckien, för de har bara så roligt och det är många som kan göra poäng. Moravets får inte pucken där. Sturz skickar den vidare till Brabenets. Den här kedjan med Sturz, Brabenets och Schmelar har ju också varit lysande. Till
Tichacek. Moravec. Melage släpper den till Brabenet som i sin tur släpper till Moravec. Och där då. Det är spelbar där också. Moravec har öppet mål. Det är ett mycket vackert anfall. Bra han gör det, Moravec. Han spelar inte heller så om det vore 7-0-ledning. Ruggigt spelsugen. Moravec nummer 8 som för övrigt spelar i den här arenan till vardags. I Halifax Mooseheads. Goalie släpper den där pucken vidare. Samspelar med Schale. En lång spelsekvens här utan avbrott. Goalie. Svåsil. Som fortsätter att vara en av turneringens främsta backar, nummer 14. Han har för övrigt, Svåsil, gjort 37 poäng på 28 matcher i Western Hockey League. Och redan alltså signat ett kontrakt med Columbus och också spelat i A-landslaget. Jo, jag tänkte på det. Om du är med oss igen då, ljudledes Micke, du eller Jonas får svara på det. Ni är inne på det. Hur ska Sverige spela mot detta Tjeckien? Jag tänker så här att det här är ju kullen med 0-3-0-4 spelare som har mött Tjeckien frekvent också under de senaste åren. Och kanske inte har den där största respekten för dem. Det är ju spelare, de känner till varandra väl. Hur stor påverkan har det inför en sån här match, någon utav er? Nej, men det kan absolut ha en påverkan. Och jag tycker inte att Tjeckien är mega favoriter på något sätt. Utan jag tror att det kan bli en ganska jämn match. Egentligen kanske omöjlig att tippa. Men för mig i alla fall så har det tippat till fördel för Tjeckien. Men vad du säger där, Micke? Nej, jag håller med. Det är svårt tippat såklart. Och de här junior-VM-turneringarna är svåra också. För man ser ju lag gå ganska ordentligt upp och ner i turneringen. Man kan blanda riktigt dåliga insatser med riktigt bra insatser. Så jag hoppas att Sverige kan lyfta sitt spel och spela på ett helt annat sätt än vad man gjorde idag mot Tyskland. Så att det kan bli en mycket jämn match, men som vi har sett så här långt så är tjeckerna knappa favoriter. Och nu när Ryssland inte är med i den här turneringen, hur viktigt är det då att andra nationer tar klivet upp och utmanar då Finland, Kanada, USA och Sverige i form av Tjeckien? Är det jag som får frågan? Ja, du får den. Ja, nej, alltså jag känner ju så här att det här är en sån här turnering där Sverige skulle borde ha brons som en absolut målsättning med tanke på att Ryssland inte är med. Mm. Det är ju det blir inte samma turnering med ett av de absoluta favoriterna inte med. Men tjeckerna har ju också såklart en jättechans till medalj med förutsättningar som råder. Tack för det, Micke. 5 minuter knappt kvar av den andra perioden. 7-0 är det för Tjeckien i vitt som spelar ut Österrike ordentligt. Marcel. Där är nummer 11 med Jura. Får ju ingen lugn stund Österrike överhuvudtaget med puck. Spacek. Tichacek, Sochanek som är ute efter flera assistpoäng. Har alltså 2 assistpoäng redan i turneringen, målvakten i Tjeckien. Nummer 3 som fokuseras där alltså, Tchpacek. Antagligen är det pappa där som sitter där. Har du koll på det, Jonas? Kan vara det, Jaroslav Tchpacek. Kan vara det. Jag är ansiktsblind, så att jag är verkligen fel person att fråga. Ja, plus 1 på den. Ja. Unge här, Tchpacek, är ju tingar utav Minnesota. Och 26 poäng den här säsongen på 29 matcher ifrån sin backposition i Quebec Major Junior Hockey League. Ytterligare en spelare som spelar just i den östra juniorligan i Kanada. Jaller. Och så jublas det uppe på läktarplats när Österrike kommer till ett läge där de avslutar. Där är Draper i alla fall. Chris Draper. Så mycket ansiktsigenkänning har jag.
Chris Draper som alltså jobbar för Detroits organisation. Finns det ingen i Detroit? Jag går in och spelar. Ja. Men det är också spelare som är odraftade. Ja, exakt. Charlie har vi ju varit inne på. Kommer ju gå tidigt. Tidigt, kanske för tidigt för Detroit som ändå har en hyfsad säsong beroende på hur lotteriet går i sommaren, sommarens draft. Jag ska ju säga det är också att det är ju inte spelare som är nya på den här arenan för scouter och olika representanter för de olika klubbarna. De har följt dem i flera år. Jag tror att kolla upp det, men det var sparscheck på läktaren. Bra gjort igen utav Brabenet, Schmelar. Och så då Sicher som är säker. Schmelar som ni har där i bild. 21an som är tingar utav New York Rangers. Spelar faktiskt i NCAA, alltså college-ligan i USA. Det är inte så ofta man säger det om tjeckiska spelare. Nej. Det hör till ovanligheten. Desto fler NHL-spelare som går den vägen. NCAA som har verkligen ökat i aktning och som får fram mycket, mycket bra spelare. Tränar väldigt bra. Man ska generalisera med matcher på helgerna och förutsättningar att bedriva en vettig träning som du inte har när vi pratar mycket om Major Junior Hockey League. Men det är ju en liten miniatyr. Du vet ju själv hur mycket jag satt på bussen där. Svårt att träna. Det är nästan så att matcherna är träningen. Det är ganska bra om du spelar mycket och sådär, men det är ändå svårt att jämföra med NCAA. Det finns sådana otroliga förutsättningar att utveckla spelare och det ser vi ju också nu. Goalie. Många bra program där. Ja, du får ju också en utbildning rent skolmässigt. Ja. Svåsil. Örl. Golich. Svåsil. Vilket självförtroende han spelar med. Vänder sig om ett par gånger redan innan han hämtar pucken. Provar han sig på den här enkla passningen. Stenhård. Hauser. Hauser. Ja, ni hörde vad domaren tyckte om den där situationen. Det är Jura. Och så då Österrike. Genom Söllinger. Ja, än en gång så är Tjeckien med, inte bara med tre utan fyra spelare hemåt. Helt omöjligt för Österrike att komma någon vart. Kommer en offside-avlåsning med 1:16 kvar utav den andra perioden. Tjeckien har faktiskt slagit av en aning på takten. Ja, temposänkning. I bild är Hauser som är tingare av New Jersey Devils och har gjort 7 matcher den här säsongen för Sparta Prag. Det är ju så också att en rad spelare blir utlånade till olika klubbar. Det kan vara tjeckiska näst högsta divisionen. Det kan till och med vara så att det blir juniorhockey för en del spelare. Scherzer. Tjech. Vägrar ta slut den här perioden. Massa avblåsningar här i slutskedet. Och jag tror inte bara att det är jag som tänker det, utan det är faktiskt både Österrike och nu är ändå känslan lite att tjeckiska spelarna har slagit av på takten lite. Ser nog också lite fram emot den här periodpausen. Kirk Fury där i bild, kanadensaren som är 46 år, coach för ECKC Future Team. Spelade själv som aktiv som bäst i AHL och också verksam i Tyskland och Österrike som spelare.
Sverre där och gräver, får hjälp också av Rohrer som är en av få spelare som är draftade i Österrike. Tingar utav Montreal när det kommer en avblåsning. Gick faktiskt i tredje rundan i somras och en spelare höll upp sig med en aktör uppe på läktarplats som alltid är lika glad när man får pucken. Pass gick bra där så att han inte slog sig. Rohrer där, bra säsong i OHL. Ja, han är ju alldeles för ensam. Han spelar ju 8-67. 32 poäng för 26 matcher hittills. Offside-situation igen. Erne. Reinbacher. Skulle vilja se honom i en lite bättre miljö nu med fem Reinbacher. Jag tror inte det är en speciellt svag spelare. Han får göra ett stort arbete hela tiden här och laget är för dåligt för att han ska kunna dominera. Ja, men precis så. Och Rohrer är väl kanske ensam då på forwardsidan. Om Reinbacher är det på backsidan, då är det svårt. Cechia gör en ganska okej match faktiskt. Han gör några räddningar, sen släpper han in något halvenkelt mål också, absolut. Men det är bara att konstatera att det är klassskillnad mellan de här två lagen. Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falken Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Det är klassskillnad mellan de här två lagen. Tjeckien har utökat till 7-0 och de har dessutom fått ett mål bortdömt i den här andra perioden. Klassskillnad mellan lagen. Ja, jag är faktiskt glad att tjeckerna slår på farten här lite grann. Det är lätt att man tycker lite synd om Österrike, men absolut klassskillnad. Och det kanske visar också att hockeyvärlden är, kanske inte har plats för 10 lag. Österrike så här långt har varit det klart svagaste laget i turneringen. Och vi får se hur det går här framöver, om man ens kan hota Tyskland. Jag tvivlar på det, men de ser inte starka ut. Det är en total dominans från Tjeckien. Ja, de har slagit av lite på takten som du säger i den här andra perioden där det trots allt ändå rann iväg till hela 7-0. Vi tittar på samtliga målen i den andra perioden och det började med Gabriel Sturz som gjorde 4-0 på det här viset. Jättebra avslut, högt på första krysset. Och sen så skulle man fylla på, då var det istället Aleš Čech som höll sig fram till 5-0. Ja, det här tycker jag tjeckerna gör bra rakt igenom. Man använder backposition. De kryper gärna hem väldigt, väldigt tätt framför egen målvakt Österrike. Och då är tjeckerna bra uppe på blå linjen. Jiří Kulíš skulle göra sitt andra mål i den här perioden när han sköt 6-0. Ja, de flyttar pucken bra här från bakom förlängda mållinjen, flyttar man pucken till varann och så kommer han inglidande och får ladda ordentligt och sätter den. Jag tror faktiskt ett tag på en österrikespelare innan den pucken går in, men det är ett fint spel från Tjeckien. Målvakten också på den pucken innan den till slut passerar mållinjen. Och apropå tvåmålsskyttar, Gabriel Sturz är det som får göra sitt andra mål när han petar in 7-0 pucken. Ja, men det är en bra spelvändning här av tjeckerna. Här går det fort och här hänger de inte alls med de österrikiska backarna. Skapar en 2-mot-1 situation. Otroligt hög fart där och han har bara att stöta in den pucken. Ställningen är alltså 7-0. Efter två spelade perioder kunde ha stått 8-0. Mm-hmm. Men ett mål blev bortdömt. Det är Marcel som får det målet bortdömt. Och här har ju du lite åsikter om kanske inte själva regelboken, för den Nej. Säger ju som den säger. Men samtidigt, Micke, så är det ju en bedömningsfråga för domaren att göra. Att det finns en kontakt, det ser vi. Men påverkar den och stör en målvakten så pass mycket?
Ja, det kanske inte du riktigt håller med om. Nej, alltså, jag har ju lite svårt att säga exakt hur regelboken skulle vara skriven. Men, om man stör målvakten? Ja, fast jag tycker att han stör han så oerhört lite här. Någonstans måste man hitta utrymme. Det här typen av hockeymål, de ser vi hur många som helst av. Och i SHL ser vi väldigt många bli bortdömda. Och jag tycker faktiskt i NHL att man tillåter betydligt mer av de här målen. Och det tycker jag är mycket roligare. För att ishockey är en kontaktsport och målvakten ingår i ishockey. Och det här är liksom inte att han blir intryckt eller någonting. Det är en liten touch. Och det är gränsfall till att det ens är i målgården som sådana här kontakten sker. Så att jag tycker att det är jättesynd att man inte tillåter den här typen av hockeymål. De som vill lyfta fram den andra sidan i de här bedömningarna säger att det finns en skaderisk. Hur ser du på den delen? Nej, det är ingen skada. Inte just i den här situationen, nej. Men att det kan bli om man tillåter mer av den här saken. Jag förstår de här kraftiga kollisionerna med målvakten, absolut. Och när man trycker in målvakter och sånt, det tycker jag absolut inte ska vara tillåtet. Men det här är ju knappt en touch. Men du tror inte att man öppnar upp för det? Det är så jag menar. Jag tror man måste kunna bedöma det precis som man bedömer olika typer av kontaktsituationer ute på isen såklart. Och jag är ju inte ute efter att målvakten ska vara en tacklingsbar spelare, absolut inte. Men däremot tycker jag en viss typ av kontakt med målvakten måste vara tillåten. Här är det liksom en smekning på benskyddet som gör att målet blir underkänt. Jag tycker, det är min personliga uppfattning, jag tycker att det är tråkigt att hockeyn har kommit dit här, att man dömer bort den här typen av mål. Roligt däremot är att se det tjeckiska laget spela från backplats. Där fortsätter du att imponeras av hur det ser ut. De hade ju något riktigt långt byte här. De använder blålinjen väldigt mycket. Och det är bra att du säger backplats, för det är inte alltid backarna. För man fyller ju på väldigt mycket. Här ser vi hur man växlar lite situationer. Här har vi gjort ett bra rit här med siffror här, hur man använder, och det är inte alltid, det kan vara forwards också uppe här, man använder hela zonen här. När Österrike kollapsar med sina fem spelare så spelar man upp på blå linjen och sen kastar man ner puckar och så vinner man lösa puckar, och ibland gör man mål och ibland gör man inte mål, men det är ofta från de här typerna av positioner som man gör mål. Det här sista målet här i powerplay är oerhört vackert, för där börjar han faktiskt väldigt högt upp på blå linjen. Coolishare som kommer in och sätter den pucken. Så att, jag är imponerad av det sätt man använder hela isen, framförallt uppe på blå linjen i sitt anfallsspel. Buffalo Sabres draftade Coolish. Vi ska nu prata med chefscouten i Columbus Blue Jackets, Josef Boumedien, som har tre spelare från sin organisation med det tjeckiska laget, varav två backar som har presterat så här långt in i den här turneringen. Josef, välkommen hit. Och vad säger du om matchen först och främst? Och just prestationen från dina spelare? Ja, tack så mycket. Nej, men det är som ni har varit inne på, det är ju en ganska ensidig match som Sverige såg igår också mot Österrike. Och jag tycker alla tre Columbus-draftade spelare har presterat bra. Framförallt våra backar som vi har stora förhoppningar på. Svozil och Jiříček. Om vi pratar lite mer om Jiříček, för det är ju en av stjärnorna i hela den här turneringen. Lyfts ju fram som en av de främsta om man räknar in alla nationer. Vad är det som gör att han sticker ut som du ser det rent talangmässigt? Nej, men han har ju storleken. Han har spelat på seniornivå tredje år i fulltid redan och spelar i AHL och så har haft några NHL-matcher. Han tävlar. Han är en tvåvägsback med offensiva instinkter, men det som vi verkligen gillar med honom är att han tävlar varje byte. Han vill vara engagerad, han vill göra skillnad. Hur långt är han ifrån att ta en ordinarie skjorta i Columbus Blue Jackets? Han har fått några matcher, det vet vi. Men annars har han huserat i American Hockey League, där han har öst in poäng faktiskt från sin backplats. Nej, men en bra dag då kan han spela absolut och göra väldigt bra ifrån sig i NHL också. Det har vi sett i både på träningsmatcherna och på träningar och så. Men sen för unga killar, det svåra är jämnheten och prestera över tid. Och vi vill att när killarna hoppar in och spelar ordinarie one lineup, då ska de vara så pass bra så att de kan prestera i stort sett varje natt, varje kväll. Och han är inte alls långt därifrån. Men det är mycket att lära sig när man kommer över till Nordamerika och spelar på liten rink, hur livet fungerar. Och de här killarna som draftas i första rundan från Europa, sommaren de blir draftade, då är det ett himla flängande och farande. De är över kors och tvärs över Atlanten 3-4 gånger på sommaren och träningen blir lidande. Så vi vill att han ska i lugn och ro få landa och ta steg för steg för att sen kunna hjälpa oss ordentligt när han väl är med i line-upen varje kväll.
Och vart någonstans ser du honom på sikt i er lineup? Jag tror vi tror att han kommer kunna spela i första backpar över tid och prestera och bli en back som man kan vinna med. Just det som jag nämnde tidigare, att han tävlar, han vill vara liksom han vill bara avgöra i alla situationer, inte bara offensivt utan defensivt. Och när man har den instinkten när man är 19 år så brukar utvecklingen gå snabbare. Sen får man dra tillbaka lite av de vildaste riderna och fantasierna som man hittar på isen. Men det, som en ung back så ser jag gärna att man gör lite oväntade saker. Josef, du har ju sett de här spelarna mängder av gånger från samtliga nationer egentligen. Om du ska jämföra slagstyrkan, både vad du har sett men också på pappret vilka man har skrapat ihop, Tjeckien kontra juniorkronorna. Hur ser det ut inför den matchen som väntar rent kraftmässigt i den tredje matchen som väntar för juniorkronorna? Nej, men så såg ju tjeckernas match igår mot Kanada. De spelade väldigt förnuftigt, de spelade smart. De fick bra break, de gjorde mål i rätt tillfällen. Båda lagen har otroligt bra målvakter. Jag kan väl tycka att tjeckernas backsida är lite starkare, men Sverige har mer spets på forwardsidan. Så att, jag vet att ni var inne på det på Sveriges match där, att om svenskarna kan leverera, svenska backarna kan leverera pucken lite snabbare och bättre i fart till svenska forwarden, så tycker jag att Sverige ska kunna ha en bra chans. Men det blir en himla jämn match. Josef, jag har en fråga också. Du nämnde här och pratade lite grann om storlek. Då, på 90-talet så var det ju väldigt inne att alla backar skulle vara stora, men hockeyn har förändrats en del. Hur ser man på det nu? Är fortfarande storlek på backsidan viktigt? Ja, men det, tyvärr ska jag säga så är det. För många spelskickliga är lite mindre, men vi ser ändå att de lagen som lyckas sen i slutspelen nu för tidigare, de senaste åren, Tampa Bay bland annat, framförallt som har varit det bästa lagen, de mötte Montreal i finalen för ett par år sedan. Det är väldigt stora backar med rörliga och spelskickliga. Så att Colorado i fjol, Cale Makar är inte den största, men han är en superstjärna. Så att, helst vill man att de ska vara stora, rörliga och bra på allting. Men än så länge ser vi fortfarande att storleken har en betydelse när du ska vinna i slutspel, inte i grundserien och så, men när du väl ska spela och vinna en Stanley Cup så har storleken betydelse. Resonerar man så också på forwardsidan eller tycker man att det är extra viktigt på backsidan? Förlåt, nu hörde jag inte. Ja, resonerar man så även på forwardsidan eller är det extra viktigt med storlek på backsidan då? Är det på backsidan du menar att storleken har betydelse i ett slutspel? Ja, på backsidan har vi sett och jag hoppas att det ändras över tid, för jag gillar att liksom, jag gillar spelskickliga spelare till att börja med och backar. Men forwardsidan känns det som att det inte är lika viktigt med storleken, utan den, speluppfattningen och rörligheten är fortfarande det kanske det som är det viktigaste för spelare. Och återigen, Tampa Bay har ganska små forwards, de som har varit det bästa laget över tid här. Ja, det blir intressant att se. Det finns ju, det går ju trender, va? De som vinner, det är alltid facit. Så att, men vi har fortsatt att se att storleken på backsidan har betydelse. Ja, storleken har betydelse. Men Stanislav Svosil då, vi har inte pratat så mycket om honom. Vart någonstans placerar du honom talangmässigt i er organisation på sikt? Han är en otroligt skön spelare. Han spelar på instinkt och som vi ser, han har otroligt bra speluppfattning. Och han spelar liksom, han släpper pucken i precis rätt tidpunkt hela tiden. Och han har spelat sitt andra år nu i junior Western Hockey League i Regina Pats, så han har haft en väldigt bra utvecklingskurva där. Det är, som jag sa tidigare, det är mycket för unga backar, europeiska unga backar att lära sig när man kommer att spela i Nordamerika. Det är ett annat spel, det är andra vinklar i försvarszon, så det är mycket att ta in. Men vi hoppas också, jag tror han leder poängligan i JVM så här långt. Vi har stora tankar om honom också. Och Josef, du åker till Halifax imorgon om jag är rätt underrättad. Vad består ert jobb i där och då? För som sagt, ni har ju scoutat, ni har sett de här spelarna. Vad tittar ni på i det här fallet?
Vi har stor staff. Jag tror att vi är 8 eller 9 stycken från Blue Jackets som är där under junior-VM. Och alla har lite olika roller. Vi har våra development coach som kollar på våra coaches och kollar på våra egna draft picks. Vi har våra amateur scouts som kollar på killarna som ska bli draftade. Så har vi pro scouts som mer kollar på andra lagets draftade spelare för eventuella trader och så. Så att det är mestadels det jag fokuserar på. Så givetvis hjälper Svenska Hockeyförbundet. Så jag är intresserad av att se hur det går för de svenska killarna. Om det finns killar som kan vara aktuella för ett VM för seniorerna i vår också. Du var inne på, när vi pratade om styrkeförhållandena mellan det tjeckiska laget och det svenska. Vad tror du inför den matchen som väntar? Hur slutar det där egentligen? Jag hoppas på svensk vinst, givetvis. Men det ska bli kul att se. Jag tycker att Sverige har inte riktigt varit testade, även fast de kanske blev det i Tysklands matchen idag, vilket de nog inte hade behövt om de hade gått på alla cylindrar. Men tjeckerna fick en tuff match mot Kanada, så att de är kanske lite mer in i turneringen, om man säger. Men det är svårtippat, men givetvis så hoppas jag på blågul vinst. Såklart. Tack så mycket, Josef Bomidén, chefskatt för Columbus Blue Jackets, för att du var med oss här ikväll. Micke, vad säger du om de här orden från Josef? Jag blir lite imponerad där. De har en stor staff, säger han. Alltså många scouter med lite olika uppgifter som åker och tittar på junior-VM. Och det har ju utvecklats enormt. Ja, visst. Och det blir bara större och större. Och det blir ju större, det är ju enormt borta i NHL, men det blir ju större även i svensk ishockey att SHL-lagen har scouter som är runt och tittar på spelare runt om hela Europa. Så, och det är en viktig del av verksamheten. Ska man ha en framgångsrik verksamhet, så måste man ju se till att de bästa spelarna kommer till ens klubb. Så är det. Det har ju spelats ett antal matcher i grupp B. Vi tittar på mötet mellan Schweiz och Lettland. Den matchen, den började med att Schweiz tog ledningen via Louis Robin, assisterad av Brian Zanetti. 1-1 gjorde sen Dans Lokmeli, som har ett förflutet i Luleå. I den andra perioden sen så skulle det lettiska laget ta ledningen. I numerärt överläge det var Darils Dukurs, assisterad av bland andra Ossolins. I den tredje perioden, när letterna hade den här segern i sin hand, ja, då skulle det schweiziska laget ta sig tillbaka och göra 2-2 på det viset, när Dionisio, assisterad av Biaska och Bischel, gjorde 2-2 och tog den här matchen till förlängning och sedermera straffar. Där det schweiziska laget var det starkaste. Efter 14 straffar så var det Likit Reichle som avgjorde på det sättet, Micke. Ja, en jämn match. Jag tycker ju Lettland imponerade bitvis mot USA. Så att Schweiz skulle ha följt upp i den här matchen, det var förväntat, tycker jag. Det är två ganska jämna lag egentligen, tycker jag. Något kanske fördel till Schweiz. Det schweiziska laget verkar vara en svårtuggad motståndare. Man besegrar det finländska laget, skräller, säger vissa. Ja. Och här så jobbar man sig tillbaka och vinner också och tar extra poängen då mot det lettiska laget. Får se om Schweiz håller hela vägen ut här. Om man kan, såklart kommer man att gå till en kvartsfinal. Kan man gå ytterligare ett steg? Det är jag tveksam till. Och det blir ju nästa utmaning för dem. Ofta tycker jag, även på seniorsammanhang, att Schweiz kan vara väldigt bra i gruppspelet. Så kommer man till de viktiga slutspelsmatcherna och så blir de utslagna relativt tidigt, ofta. Här närmast väntar gruppspel och mötet i våran fight, det som Tjeckien totalt dominerar mot Österrike. Sändningarna från junior-VM sponsras av Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falcon Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Då är det tid för den tredje perioden mellan Tjeckien och Österrike. Och det är ett Tjeckien som har dominerat den här matchen från första stund och leder övertygande. Och det är egentligen bara en transportsträcka här i den tredje perioden, för vi vet om att Tjeckien kommer att vinna. Intressant snack där med Josef Bomidén. Ja, verkligen. Josef som har... Ja, det finns ingen som jag känner
som har mer hockeykunskap och som är så påläst på så mycket, så att det är intressant att höra resonemanget också. Jag kan verifiera det. Vi känner ju honom, du och jag och Dursan. Dunderkoll, och dunderkoll på den här matchen har Cechia, och de fortsätter att göra mål. Vi har en tremålsskytt där, heter Goalie, och det är 8-0. Hur många sekunder tar det innan Cechia gör det här målet? Jo, 8 sekunder. Och det är så vackert av Goalie, alltså tremålsskytt, och vi närmar oss nu tvåsiffrigt. Cechia har fortsatt roligt. Ja, men kolla hur snabbt det går. Direkt från tekning, och så tar en ny position, sticker. Fin liten kort passning, men viktningen i sidled. Så trycker han ifrån med höger skridskon, och det är bara hur snyggt som helst. Första hattricket i turneringen. –8-0 för Tjeckien som fortsätter att ha roligt, och Kulik har verkligen kommit igång i den här turneringen. Och en perfekt match för honom att komma igång. 8 poäng som sagt var i senaste JVM. Ja, det är inte klokt. Och det är en annan spelare som har roligt i den här matchen, det är Brabenets. Chapovalik och Jiricek får assistpoäng i samband med det senaste målet, för vi tror inte att det är det sista. Där axelvridningen också som gör att Cechia går på det. Fäller axeln lite, lite, trycker ifrån i sidled. Det där är bara bra. Spacek. Scherzer. Ja, han tar den där pucken till slut också, målvakten Sicher. Och spelar i ECKC Future Team. Ja, det är jobbigt också att inte bli bort eller utbytt när du har släppt in 8 mål. Den är ju tuff alltså, men samtidigt... Ja, som jag har varit inne på, det gör inte så stor skillnad. Och då är det lika bra att låta honom spela, men vet ju målvakter som har blivit rasande när målvakterna, eller förlåt, när coacherna inte har plockat dem efter några mål, för det, är ju, det blir ju väldigt utlämnad. Ja, det är nästan förnedrande. Ja, men jag tror blir... att de sparar Farmeier som är deras första målvakt till matchen mot Tyskland. De vill helt enkelt spara honom till den stora matchen för Österrikes del. Men jag instämmer i ditt resonemang, för det kan till och med vara sådär att det är kränkande. Vi har ju sett sådana situationer i historien. Det var väl så att Roy en gång i tiden bytte från Montreal till Colorado, där han sen vann Stanley Cup. Ja. Ja, och det är en kulturfråga också. Jag hade en spelare med en kanadensisk målvakt i Finland. Och han blev fullständigt rosenrasande. Det var inte sådana här siffror, utan det var väl kanske 5 eller något sånt där. Och blev så förbannad på den finska coachen att han inte kom in och skrek i omklädningsrummet. Så det är olika kulturer. Definitivt, men i det här fallet så tror jag att du har rätt, Chris. Det här är mer fokus på matchen mot Tyskland, som är den viktigaste matchen för Österrike. De gräver fram pucken till slut där. Ryshavi finns där, precis som Hamara och Moravets. Söllinger. Trötta nu också Österrike. Det märks att det är 2 matcher på 2 dagar. Det var inget lag som kunde åka ur högsta divisionen senast det begav sig med JVM. Annars hade inte Österrike spelat här i den högsta divisionen. Och vi vet ju om att Norge nästa år i Göteborg kommer att spela i den högsta divisionen. Ja, det är roligt. Just i Göteborg, med tanke på närheten också för norrmännen. Ja, får hoppas att det är lite fans hittar dit. Framförallt att Norge kan bygga vidare på någonting och kanske etablera sig lite, även om jag har svårt att tro det. Så har de en bra kull där med 0-5-er. Och det har också varit så under de senaste åren att Danmark hade några fina kullar och var med i högsta serien och fick publiken med sig, inte minst ett JVM i Kanada för några år sedan. Men så kom det några sämre kullar och då åker ur högsta divisionen. Ja, Belarus har ju också haft några kullar, varit med. Danmark, Kazakstan var det när jag spelade. Det är några år sedan nu. Det är några fåtal lag som turas om att spela
uppe i högsta divisionen. Det går upp och ner ska jag säga. Sablatnig. Shapovalov. Där är Kulik och stör. Får också hjälp av Schale. Jericek därefter väljer att spela den här gången istället för att skjuta. Jericek skjuter där istället. Bra brytning utav Reinbacher. Får inte iväg pucken i nästa moment. Ett fint exempel på Jericek. Först en enkel passning, lös passning in i mitten och sen ett stenhårt skott. Jericek som spelar fram här. Kulik är på väg att bli fyra målskytt. Shapovalov. Är på spelmörs på sig. Spacek. Jag måste säga att jag brukar ha koll på den mesta statistiken. Det är säkert någon som har koll på det. I så fall får ni gärna twittra eller köra något på Insta. Vad rekorden är för antalet skott på mål när det gäller få skott. Det är 5 skott på mål för Österrike i den här matchen. Och nog borde de komma upp i ett par till i alla fall, men 5 är oerhört lite. Ja, det är det. Ja, jag kommer inte ihåg. Har vi haft några matcher under 10? Det borde vi ha. Jag har säkert haft någon med Kanada mot någon nation. Det har varit väldigt få skott. Svår fråga, jag vet inte. Spacek finns där. Rekord för skott framåt i alla fall. Kommer du ihåg den där matchen när Finland hade så tufft att göra mål, men sköt och sköt och sköt. Var uppe på 60 skott. Var det 12-anen som var med då? Ja, efter jobbigt nu under den här säsongen för övrigt. Jag har bytt klubb. Schmelars stoppas effektivt där utav Auer. Och det blir ingen trevlig kväll här för Österrike som fortsätter att dra på sig utvisningar. Scherzer i nästa moment. Austria number 17, minor penalty for interference. Check. Number 9, minor penalty, interference. Även en utvisning på Hamara. Softer ser en dubbelutvisning, båda för interference. Intressant liten gubbe de hade där på sargkanten. Såg du den? Nej, jag tänkte inte på det. Berätta. Svårt att återge. Ja, mitt i natten. Jag kan försöka. Ja. Först var det en liten tråd, sen var det någon trägrej. Jag tittar på det själv, så jag lovar. Vi återgår till matchen, du och jag. Ja, jag tror det är bäst. Auer tar hjälp där utav Erne. Ryshavi. Nu kör vi igen. Så kommer det en offside-avblåsning. Kolla lite istid här också. Lite förvånande ändå. Moravets som har mest istid, nummer 8. Oj. Dubbelutvisningen som vi såg där i aktion. Ja, fortsätt du. Ja. Har inte matchats sådär jättehårt i Tjeckien, utan de rullar runt och jag förstår det. Sen har du lite mer istid på topp 2-kedjorna som jag har berömt tidigare. Här då för Österrike. Thank you.
Bra pass. Returen ut till just Österrike och Rohrer. Han fortsätter göra ett stort arbete nummer 14 och Rohrer. Också väldigt ensam som vi har varit inne på i det österrikiska laget. Allt jämt med pucken Rohrer. Ja, utmanar där faktiskt mot Sochanek och ett skott på mål. Och varje gång det blir ett skott på mål, då blir det lite extra jubel uppe på läktarplats. Han sticker ut. Mm, det gör han. Och som sagt var, tingade i somras i den tredje rundan utav Montreal. Čpáček. Ja, det var möjligt för en 2-1 för en stund där för Österrike. Čech. Och så en icing avblåsning då. 13.05 kvar utav den här matchen. Vi har alltså matcher som kommer imorgon också här på Sveriges Television. Vi har till exempel Kanada mot Tyskland. Och så har vi Slovakien mot USA. Och det tycker jag är intressanta matcher. Och vad har vi Slovakien? Förlorade alltså tidigare idag 2-5 mot Finland. Målvaktsinsatsen där är ett stort frågetecken för Slovakien. Hur bra är Kanada? Mm. Det ska bli intressant att se Kanada. Och de möter alltså Tyskland som säkert orkar en match till. Har ju en tuff öppning för deras del med matcher alltså mot Sverige och Kanada. Mm. Jag skulle inte vilja vara Tyskland. Kanada extremt revanschsugna naturligtvis. Där tror jag att Tyskland kommer få det väldigt tufft. Goalie. Čpáček. Fint anfall igen. Ja, det tar Tjeckien. Goalie. Auer. Så nästa skott där mot Sochanek. Nu är de uppe i 7 skott. Kan kanske komma upp i 10 då. Det är lite svängdörrar här som ni kan se. Det är chanser som byts åt båda håll. Frågan är vad den där pucken tog. Hamara. Det är för många spelare på isen. Jericek. Jericek. Och så är det så att den här teckningen kommer flyttas ut. Cechia är nere för räkning där för en stund. Och då kommer vi att få ett avbrott i spelet. Micke, du vill gärna komma in. Har du några tankar som du vill dela med oss? Jag tycker det är lite skönt att tjeckerna slagit av lite på takten här. Man tycker nästan lite synd om Österrike. Men man ser just i de här en-mot-en-situationerna att tjeckerna accepterar mer eller mindre att bli lite fasthållna. Man är inte lika sugna på att ta den här lösa pucken. Som jag sa, på något sätt känns det skönt för att de känns så fullständigt överlägsna emellanåt. Och man tycker nästan lite synd om Österrike. Vi pratade om det, jag och Jonas, här tidigare. Att det är en intressant öppning på det här juniorvärldsmästerskapet med en rad överraskande resultat. Men det är sällan det har varit en sån stor differens mellan en nation och de övriga. Nu kanske Österrike har en hyfsad chans med deras mått mätt mot Tyskland. Men fullständigt underlägset de andra nationerna känns Österrike när vi har sett dem nu snart i 2 matcher. Eller vad säger du? Jag håller absolut med. Det är någon eller några enstaka spelare, och ni har varit inne på dem, som kan hålla upp i spelet hyfsat. Men som lag har de väldigt, väldigt svårt att hålla upp i spelet. Och skulle tjeckerna bestämma sig här för att slå gasen i botten igen här, så är ju risken att det blir en hel del mål till. Men känslan är att de har spelat matchen här klar och bara väntar på slutsignal. Jag tycker att det är helt rätt. Det finns inget självändamål att gå för fullt. Lite till den gamla skolan där.
Jag vet att när jag själv spelade juniorhockey i Kanada, då var det den där gamla skolan att du inte skulle då förnedra lag med att dra iväg och vinna med 12, 13, 14, 0, utan spelar av det lite efter ett tag. Och jag vet att det har ändrats, men jag tycker ändå att det finns inget självändamål i det. Och svårt att lägga någon, någon värdering i att Tjeckien spelar i ett annat tempo. Det är snarare bara positivt, tycker jag. Avvaktande utvisning när Jiříček blev neddragen. Det kommer också en avblåsning där. Och då är det verkligen en stor chans för det nionde målet. Sen ska man säga, bara för att avsluta det resonemanget. En anledning till att inte dra ner för mycket på tempot, det är ju skaderisken som faktiskt ökar om du börjar spela bara på halvfart och inte riktigt vill spela ishockey. Så det är väl kanske det enda som talar för att du ska ha någon sorts miniminivå i alla fall från Tjeckiens sida. Och så här i juli och vintertider så ser vi den här utvisningen på sommar när Jiříček blir neddragen. Han gör den där oväntade saker, Jiříček. Han har ju tekniken blandad med storleken. Precis som studion och Bomedén var inne på. Mara. Vaket där på returen och mycket fin räddning där utav Sischer. En av de finaste prestationerna utav målvakten i den här matchen. Ja, gillar så slår han lite på den tjeckiska spelaren nu också framför mål. Han har inte gett upp. Koss. Där är Söllinger. Ryshavi kanske vinner tillbaka pucken. Koss. Amara. Och Sischer står emot. Bra gjort här utav den österrikiske målvakten. Och så tänder matchen till för en liten stund här när österrikarna står upp för sin målvakt. Ja, de gör det. Annars kan de inte riktigt stå upp. Det har vi varit inne på tidigare. De är överlägset lättaste laget i turneringen. 81 kilo kan man jämföra till exempel med Kanadas 85,5. Och det är stor, stor skillnad. Så det är alltså inte bara visuellt som det ser ut som att de är mindre eller i närkampsspelet, utan de är faktiskt mindre muskler. Men de kämpar. De har inte lagt av. Och Sischer, inte minst, fortsätter att göra allt som han kan. Hans bästa räddning för kvällen. Zidlicki. I bild också den gamla storspelaren. Marek. Zidlicki, ja, precis. Zidlicki. Jag måste jobba på mina tjeckiska uttal här. Ja, det är du och Dusan, vi hörde det när han också körde den här highlightsen från Lettland Schweiz. Han hade lite problem med vissa efternamn. Jiříček. Kulik. Den här gör ont. Det tar på Sablatnik som spelar vidare. Ja, men det är ändå häftigt att se. Det är 8-0 och 10 minuter kvar av matchen och ändå så går han ner och täcker skott. Härligt fansen, de kunniga hockeyfansen som värdesätter det också. Ja, tänk om Österrike klarar av det här då. Står emot och i numerärt underläge. Allt igen på isen också. Nummer 12 där i Österrike som täckte skott. Nästa skott. Han fortsätter träffa mål här också. Kulik skjuter han. Nej, Jiříček fortsätter igen. Ja, han har så ont, Sablat. Det är inte så bra att vända sig om så som han gör nu. Nej, det kan bli skador. Och Sischer står emot. Det är 4 sekunder kvar i numerärt underläge. Och här jublas det ordentligt uppe på läktarplats. Han tar på sidan. Var det inte Marcel som hade bortdömda målet också, eller kommer jag ihåg fel då? Ja,
Ja, starkt av Österrike som går ner och täcker skott och som faktiskt lyckas döda den här utvisningen också. Sommer som är inne på isen igen. Lars. Sturz. Cech. Och Söllinger. Moravets. Klassik. Söllinger igen, samtidigt som Österrike byter. Till Schalczek. Till Aller. Amara. De här långa passerna har Tjeckien gjort genomgående bra. Back, back och sen så långt uppspel till bortre forward som har stretchat ut till bortre blå. Där får Sverige göra en scouting och vara med på att den kommer att komma. Här då för Österrike. Han tar sig förbi där men får inte riktigt med sig pucken. Geifes. Vilket publikjubel. Koss. Scherzer. Få hjälp där också av Tjornig. Mejora stoppas där utav Sablatnig som alltså täckte skott tidigare. Kör på här som om ingenting har hänt. Mejora. Målvakten har spelat upp sig här i den tredje perioden. Han har varit bra, Sischer. Ja, kul för honom. Har inte blivit utbytt som vi pratade om tidigare. Vi har 8-0 i den här matchen och det var ett Tjeckien som tog kommandot direkt. Och titta nu på några riktigt vackra avslut här. Brabenec som stod för det första målet. Numerärt överläge, Kulich, kommer vi att prata en hel del om här under de här sekvenserna. På returen där också Hauser som utökar till 3-0. Det här är bilder från den andra perioden och det är ett mycket vackert skott återigen. Kulich är duktig i den här matchen. Och så har vi den här situationen när Sikri inte riktigt får grepp om pucken. Återigen numerärt överlägg och Kulich fortsätter att mållevererar. Det står 6-0 här och framspelningen är fin här från Schmelars till Sturz som kan titulera sig tvåmålsskytt. Och så målet då inledningen här utav den tredje perioden och det är väldigt snyggt. Kulich som är tremålsskytt. 8-0 alltså. Och det tog alltså 8 sekunder också att göra det där målet. Mm. Kollar du på klockan så har ju Tjeckien... Ja, det är uppenbart att de har slagit av på takten när man bara gjort ett mål på mer än en period eller 20 minuter spelade. Se också här i den här matchen att Kirk Fury, förbundskaptenen i Österrike, inte är speciellt aktiv. Utan de har ställt in sig på en match i den här turneringen och det är den mot Tyskland och det är den som ska vinnas. Det är full satsning i den matchen som gäller. Mm. Samtidigt när man har sett Tyskland och Österrike då är det svårt för mig att förstå att Österrike faktiskt vann en träningsmatch precis innan mot Tyskland. Tycker att Tyskland är markant bättre det som jag sett i den riktiga turneringen så här långt. Ja, men det finns ju ingen logik i det när vi ser de här länderna. Men samtidigt, de där spelarna känner ju varandra så väl. Ja. De har mött så många gånger. Så att det blir något annorlunda säkert i de matcherna. Ja, och en press också. Därför vi vet
att den andra serien, förlåt, den andra gruppen, den med Slovakien, Lettland, Schweiz, Finland, USA, ja, men den är mycket bättre. Så det är en direkt, tror jag, avgörande match om vilka som kommer att åka ur. Den som förlorar Österrike-Tyskland-matchen här senare, den kommer att få spela BB. Oh, vilka skott de har! 9-0! Men vad är det för skott där? Spacek? Spaceks. Ja, men kolla på det där skottet. Det är något alldeles extra. Ja, verkligen. Det är en fullträff han får på. Det är 9-0. Ja. Ja, Micke lyfte honom i paus och jag kan inte annat än att instämma. Han har varit genomgående riktigt bra det där skottet. Sån där, du står och nöter på träningar. Och det är inte alltid, jag tror inte det är alltid Spacek får till sådana där skott heller. Men här får han det, en riktig drömträff rakt upp i krysset och Cechia har inte en chans. Det där leendet talar om hur Tjeckien mår just nu i den här turneringen. Ett mål ifrån tvåsiffrigt är 9-0 med knappt 6 minuter kvar. Andra målet i turneringen för David Spacek. Svåsil får assistpoäng. Chapovaliv lika så. Svåsil drar ut sin ledning i poängligan. Har vi räknat rätt då att han är uppe på 6 poäng? Måste nästan kolla det här. Ja, vi har några minuter på oss och kolla det. Svåsi spelar i alla fall fram här när Spacek gör målet. Stod på 2 poäng inför dagens match. Svåsi. Mm. Check in number 12, minor penalty, roughing. Austria, number 15, minor penalty, roughing. Fané och Brabenet som visas ut. Ja. Spel 4-4 då. Sicker jonglerar lite där med pucken. Rårer. Ja, svårt. Kan det bli ett fritt läge här? Åker han ifrån? Ja, det gör han. Vi har nästa läge för Tjeckien i den här matchen. Vad blir det för bedömning där? Det blir ingen alls faktiskt. Ja, det var märkligt. Brytning därifrån Ryshavi som kommer fri här. Det är som sagt var det öppna spelen, tar i målramen. Ryshavi med nästa möjlighet. Ja, nu har det varit lite böljande. Tjeckien slutade spela. Österrike gjorde det bra, men nu på slutet så har Österrike givit upp alldeles för mycket yta och för mycket chans. För att Österrike inte ska lyckas göra ytterligare ett mål. Men det är en inlevelsefull publik som vi har i slutskedet här. Som uppskattar det som händer nu. Ni hör ju själva. Kolla här. Auer, det är 3-1. Oh, har inte gjort mål i turneringen. Får inte ens ett skott på mål där. Kommer ett där istället mot Sochanek. Upp i 8 skott nu. Hauser. Moravets. Auer. Jag ska låta Rosa kolla svårt beroende på lite vilken officiella statistik man använder, men minst 3 poäng i kväll och 2 alltså 5. Men jag tror att de kommer korrigera där så att det är 6 poäng eftersom man har haft 4 assist under kvällen.
Vi pratar alltså om en back. Ja. Det är roligt. Abbonati och de andra måste vara nöjd med det de ser av Svåsil. Tittar vi alltså på Tjeckien och Slovakien så har de fått fram några riktigt bra backar under de senaste åren. Nemeth som alltså gick som tvåa för Slovakien också. I draften. Dubbelt slovakiskt där. 2,5 minuter kvar. Ja, och det är spelande backar också. Goalie är sugen på fjärde. Ja. Fin skridskåkning han har när han trampar igång. Tjeck. Ytterligare österrikare som täcker. De lär inte komma upp i de där 10 skotten på mål. Det är bara 2 minuter snart kvar efter den här matchen. Spelar. Att bli ett riktigt bra läge. Ja, det är ändå häftigt att se Tjeckiens spelare som slänger sig och täcker skott. Jaha. Vill hjälpa sin målvakt också här. Det är ju helt rätt. Sturts möjlighet. Och så är stolpen. De har haft några frilägen nu i Tjeckien. Mm. Frågan om det där inte är Österrikes bästa chans i hela matchen. Ännu ett skott. Ja, men är det inte häftigt att se Tjeckien på det sättet? De gör allt här för att det ska vara så att han håller nollan. Mm. Jag har ju varit lite kritisk mot Tjeckien de senaste åren, men faktum är att det vi har fått se har ju varit... de har visat prov på en härlig lagmoral. Verkligen kämpat för varandra i Tjeckien. Och det tycker jag att de gör här också. En tjeckisk utvisning med 1-0-3 kvar. Tjeckien minor penalty number 15. Flash. Nummer 15 K som utvisas spelar i KV i Mestis, alltså det som motsvarar allsvenskan i Sverige. Tillhör Ilves från Tammerfors. Klubb som du har representerat. Mm. Som har fått ett uppsving i Ilves, brons förra året och få fram mängder av unga, skickliga spelare. Här då för Österrike. Ska det bli mål till slut för Österrike? Fané. Ja, hemjobbet utmärkt igen ifrån Tjeckien. Jiricek som åker 120 meter. Först är han som leder anfallet och sen gör en mäktig backcheck också och reder ut det till slut. Hauer. Reinbacher. Det där blir ingen lyckad passning. Så blir det en icing-avblåsning med 17 sekunder kvar. Det är bara att konstatera att Österrike de har svårt och kommer inte komma upp i 10 skott på mål. Samtidigt gör Tjeckien en väldigt bra defensiv insats också nu på slutet, inte minst när de blockar skott och när de spelar uppoffrande för att Sechanik ska hålla nollan. Ah,
Ja, vi konstaterar att det blir 9-0 då för Tjeckien mot Österrike. Tjeckien ser riktigt, riktigt bra ut i den här turneringen. Österrike, ja, det är en besvikelse under de här två första matcherna. Beröm till Tjeckien. Och de mäktar alltså bara med 8 skott på mål, Österrike, i den här matchen. Är det någonting du vill säga mer innan vi tar och lämnar över till studion? Nej, matchen i sig den var avgjord när Österrike släppte in det andra målet. Och Tjeckien visar att Kanada-matchen, det var inte bara tur, utan de kan föra matcher också. Det blir någonting, det blir något alldeles extra för Sverige att försöka slå Tjeckien. Och imorgon så är vi tillbaka från kommentatorsposition med ytterligare 2 matcher. Men vi ska runda av den här sändningen också med att få höra vad studion har att säga. Allt är lika intressant. Ha en fortsatt trevlig kväll eller natt. Sändningarna från junior-VM sponsras av Blåkläder, arbetskläder, skor och handskar. Däcktillverkaren Falken Tire. Kjell & Company, kunskap och produkter inom teknik. Dina försäkringar, försäkringar för privatpersoner och företag. Och Oddset, betting online och i butik. Ja, vi fick uppleva ännu ett målkalas när det tjeckiska laget gjorde livet surt för Österrike. Man vinner med hela 9-0. Man når inte upp till 2-siffrigt som juniorkronorna gjorde. Men med vilka tankar, Micke, stänger du ner den här matchen? Nej, men att Tjeckien har ett väldigt bra lag och att Österrike är det svagaste laget i turneringen. Men det här, om vi ska fokusera på det tjeckiska laget som Sverige ska möta härnäst, så mycket bra backsida. Väldigt hårt arbetande forwards. Målvakten kan vi inte bedöma, blev inte satt på prov idag. Men det blir en svår match för Sverige. Framförallt den här backsidan är oerhört stark. Och det är inte bara de här två backarna som vi nämnde innan matchen, Jiricek och Svåsel, utan det... Spasek är bra. Jag tycker att Hamara nummer 9 också är bra. Så att de ser väldigt kompletta ut på backsidan. Det blir en svår match för Sverige. Men kan Sverige höja sig några snäpp, så absolut ingen omöjlig match. Som spelas på torsdag. Framåt hade de en speedkula som också kunde avlossa sitt skott. Jiri Kulish, han gjorde hattrick i den här matchen. Ja, han gjorde det. Det första målet är ju liksom, det säger bara smack upp i första krysset där. Och som de var inne på, den mottagningen är ju väldigt, väldigt fin. Sen kommer det här målet som jag tror är i powerplay, där han får glida in och ladda bössan ända från blålinjen i princip. Och så det här målet som kom direkt i tredje perioden. Det är oerhört vackert friläge. De hade en del riktigt snabba spelvändningar när de ville Tjeckien. Men jag upplevde också att de slog av på takten, vilket på något sätt var bra för Österrikes skull. Till vardags i AHL och Rochester, där han producerat 16 poäng den här säsongen, varav 6 mål. Det här blir någonting för det svenska laget att bita i på torsdag. Ja, det blir det. Om man tittar på nu är de här juniorturneringarna är ganska svåra att analysera, men om man skulle titta nu på de här två matcherna som har gått för Tjeckien, så de gör en bra match här idag, även om det är ett väldigt svagt motstånd, och vinner mot Kanada första matchen. Så att det här är ett lag som skulle kunna gå mycket, mycket långt i turneringen. Så att ja, det blir en jättesvår match för Sverige, och Sverige har haft 2 lätta matcher. Nu kommer 2 svåra matcher, Tjeckien och Kanada. Nu kommer Tre Kronor att måste höja sitt spel för att bevisa att man vill slåss om medaljer. Tidig gruppfinal blir det på torsdag mellan det svenska laget och det tjeckiska som parkerar 1-2 i grupp A. Imorgon fortsätter vi att sända härifrån junior-VM, och då fokuserar vi på både USA och Kanada. De möter inte varandra, men det är de tydliga favoriterna i mötet för USAs del mot Slovakien och Kanada mot Tyskland. Någonting särskilt du ser fram emot där, Micke? Nej, men det blir kul att försöka scouta dem lite grann också. Vi kanske är lite tuffa här med USA i deras första match, som de ändå vinner ganska klart mot Lettland. Kul att se deras första kedja. Kanada har vi bara sett lite små sekvenser från, så att de blir också kul att se, och de kommer ju att studsa tillbaka. Det var en förnedrande förlust mot Tjeckien på hemmaplan. De kommer att vara mycket, mycket laddade mot Tyskland här imorgon. Redan ikväll är det ju faktiskt, klockan är ju 3 här på morgonen, 22.00 kopplar vi upp igen. Nu säger vi tack så länge. We'll be right back.
Att vi människor länge förstört livsmiljöer för andra djur på